Välkomna till TV4s partiledarutfrågning. Den första av två, och ikväll möter vi fyra av riksdagens partiledare. Ja, hjärtligt välkomna hit, Nooshi Dadgostar, Vänsterpartiet Ebba Busch, Kristdemokraterna, Annie Lööf, Centerpartiet och Jimmy Åkesson, Sverigedemokraterna. Först kvällens spelregler. Vi frågar ut en av er i taget i tre omgångar medan ni andra får vänta på er tur. Mm. Vi kommer också att kräva er alla på ett antal raka besked under kvällen. Och där har ni 30 sekunder på er att svara på en och samma fråga. Ni kan också redan nu ni tittare, chatta med statsvetaren Jenny Madestam som svarar på era frågor under programmet. Och det sker på tv4.se. Vill ni kommentera under kvällen är det hashtaggen TV4val som gäller. Men vi inleder med vem som ska få börja. och Det här lottades ju i Nyhetsmorgon och ordningen blev som följer. Jimmy Åkesson, Ebba Busch, Annie Löv och, Norsi och först ut Dadgostar. Alltså Jimmie och det ska handla om vår framtida energiförsörjning. Ja, för Sverige går mot en bister vinter med rekordhöga elpriser i söder och företag och privatpersoner kommer att få kämpa för att betala räkningarna. Idag skriver industrimannen Jakob Wallenberg att utbyggnaden av vindkraft behöver snabbas på för att öka elproduktionen. Jimmie Åkesson, ni pratar ju om kärnkraft. Men vad säger du om det som Jakob Wallenberg säger att vindkraften också måste snabbas på? Det kan kanske vara så att vindkraften har sin plats som komplement, men det vi behöver nu är ju mer planerbar energi mer planerbar el. och Då är det kärnkraften som, som finns och som står till buds. Det ska vi köra den kärnkraft som vi har. Det var ett beklagligt beslut att regeringen med stödpartier valde att lägga ner den kärnkraft som vi har haft. Eh, vi ska också bygga modern kärnkraft och det måste komma på plats så snabbt som det bara är möjligt. Vi ska återkomma till kärnkraften men vad det gäller vindkraften så vill ju ni att den ska bära sina egna kostnader. Och det antar jag skulle göra vindkraften dyrare. Behöver den inte byggas ut snabbare? Ja, men vårt behov av vindkraftsel idag är ju inte så stort som jag ser det. utan Vindkraften fungerar ju bara när det blåser då har vi redan ganska mycket elproduktion, till och med överskott. ofta. Utan Problemet är ju när det inte blåser, när vi behöver el ändå. För att Elen ska ju fungera dygnets alla timmar. Och Då måste vi ha planerbar elproduktion och då duger inte vindkraften utan då måste vi ha kärnkraft. Men där finns det ju framtida vätgaslagring till exempel. Och... Kan man bortse från vindkraften kortsiktigt? Det finns ju en massa projekt som är redo att börja byggas. Jag hör ofta det i debatten att man kan sätta igång och bygga vindkraft med en gång. Men, men det stämmer ju inte riktigt utan det kommer också att ta tid. Det är väldigt dyrt att bygga också vindkraft. Den har inte en, en drifttid på samma sätt som kärnkraften har. Så att vindkraft är inte en framtidslösning. Vindkraft kan möjligen vara ett komplement men det är planerbar kraft vi behöver, och då är det kärnkraft. Du säger ju här att vindkraft kan vara ett komplement. Men när ni skriver om vindkraft i era dokument så är ni ganska negativa till vindkraft. Och igen, då, ni vill så att säga, fördyra vindkraft jämfört med idag. Så frågan är, om er politik skulle bli verklighet skulle vindkraften då verkligen kunna byggas ut snabbare som Wallenberg säger? Det vi pratar om är teknikneutralitet. Alltså vi ska inte ha en politik som ekonomiskt gynnar vare sig det ena eller det andra energislaget. Man har ju till exempel slagit sönder just kärnkraften genom att lägga på stora kostnader för kärnkraften samtidigt som man då har subventionerat vindkraft historiskt. Det är ju inte ett marknadsmässigt sätt att, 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 att använda det på utan tvärtom, man har ju slagit ut marknaden. Eh, vindkraften bör absolut bära sina egna kostnader. Eh, och eh, den utbyggnad vi behöver är inte av mer väderberoende energislag utan det är planerbar effekt vi behöver. Men vad är det då som Jakob Wallenberg och andra ja. industripersoner Jaha, förstå som vad, de, vad, vad är det de ser som du inte ser? Ja, det får du nästan fråga dem om. faktiskt. Mm. Ja, jag vet men... inte vad de ser som inte jag ser. men det jag ser är, behov men av planerbar är de så positiva? Alltså just nu så eldar vi med olja i Karlshamn. Eh, därför att vi inte har planerbar kraft i södra Sverige. Det är för att de har lagt ner kärnkraften. Socialdemokraterna, Centerpartiet, Miljöpartiet, Vänsterpartiet. Eh, hade vi inte gjort det så hade vi inte behövt elda med olja. Vi hade inte haft brist på planerbar kraft i södra Sverige. Då hade vi inte haft så stora problem som vi har idag. Det är det ena. Det andra är att med lärdom av det så måste vi förstå att kärnkraften det är det vi ska bygga ut. Modern kärnkraft, inte den teknik som vi hade på 70-talet utan modern kärnkraft. Små modulära reaktorer till exempel som man kan placera på olika ställen i landet där man behöver dem. Men jag blir ändå lite nyfiken här för du säger då att du vill bygga ut den här kärnkraften och, det, och ni vill satsa 400 miljarder i investeringsstöd för att göra det. Och det tar tid att göra det. Under den tiden som det pågår så finns det här andra att tillgå. Så, och om ni då fördyrar det, hur tänker ni att det här ska funka? För det första finns det ju inte att tillgå. Det hörs ofta i debatten att det är så, men det är inte så. För det andra fungerar det ju bara när det blåser. Ska vi lägga då hur många miljarder som helst på att bygga ett effektivt energisystem som bara fungerar ibland jag tycker det är extremt dåligt att använda pengar. Utan Det vi kan göra på kort sikt är ju till exempel då att köra kraftvärmen fullt ut. Eh, där finns en del kapacitet för att utnyttja. Eh, ja, det är i princip det vi kan göra. Här. Så beskedet är att inte skynda på vindkraften? Egentligen. Det, det finns ingen som kan... helst anledning att skynda på Nej. vindkraft. För Vi har inget större behov av mer Nej. vindkraftsel just nu. Okay. Om man då, kärnkraft det är det som Sverigedemokraterna eh, driver. Då. Och, eh, hur snabbt kommer de här de kärnkraftverken vara på plats? Ja, det beror lite på vem man frågar. Men Det är alltid från tre till sju år som man pratar om. i den horisonten. Frågar man sedan oppositionen så säger de 20-30 år. Men Det är ju rena fantasier. Ja, det är ju optimistiskt om man pratar med experter. Så att säga. Ja, det beror på vilka experter man det. frågar. Frågar man de experter som ni i media brukar tycka om då är det väldigt optimistiskt. Jakob Wallenberg brukar vi tycka om. honom, han säger tio Jag vet år. inte om han är någon expert i just det ämnet. Han är bra på mycket. men just energi skulle jag nog Han, fråga han kanske om. är den som ska investera. här. Mm. Ja, kanske det. Ni eh, talar ju väldigt lite om riskerna. Hur ser du på riskerna med kärnkraft jämfört med vindkraft? Riskerna jämfört med vindkraft? Ja, alltså det beror på hur man, hur man räknar. Men faktum är att det är fler som dör av vindkraft eller vindkraftsrelaterade olyckor än kärnkraftsolyckor till exempel. Så att det där är ju det är en typisk skrämselsak som har funnits ända sedan kärnkraftens barndom. Eh, Sverige är ganska bra rent geologiskt för kärnkraft. Eh, här finns inga större risker på det sättet som till exempel då i... Ja, det vi såg den senaste stora eh, olyckan som vi såg i, i Japan till exempel. Det är helt olika förutsättningar. Det går inte att jämföra. Kärnkraften är säker, eh, är min bedömning och framförallt modern kärnkraft är väldigt säker. Ni talar ju också om de här så kallade eh, modulära små reaktorerna, SMR och experter påpekar ju då att eh, Fler människor kommer ju leva i de här riskområdena. då. Och Det handlar om olyckor och terrorangrepp. Kan man vara helt säker på att, att det här inte kommer inträffa? Det är ett väldigt hänvisande till olika experter här. Det beror återigen på vilka experter man frågar. Mm. Eh, vill vi ha planerbar kraft? Vill vi att vi ska kunna ha el till både hushåll och industri? Stabilt, till vettiga priser, långsiktigt? Då finns det inte så mycket val med den teknik som finns att tillgå idag eller den teknik vi ser framför oss. Socialdemokraterna till exempel pratar om att bygga ut vattenkraften. Det tycker vi är ett dåligt miljöalternativ. Vi har några få bevarade nationalälvar. De tycker vi man ska låta vara orörda. Utan kärnkraften är ju då den andra planerbara möjligheten vi har. Men som ni ser det. Det är ju ändå då i sådana fall ett lugnande besked till de som kan vara oroliga. Att kärnkraften idag som den ser ut innebär inga risker så som ni bedömer det. Jag menar så, allt innebär ju risker. naturligtvis. Vi hade ett vindkraftverk här som rasade för inte så länge sedan. Det är ju, kunde gått väldigt illa. Mm. Eh, men, men svensk kärnkraft är väldigt säker. Eh, det finns rigorösa säkerhetssystem kopplat till det. Eh, vi hade kunnat köra vidare de här båda reaktorerna i Ringhals till exempel om det hade funnits en politisk vilja att göra de säkerhetsmässiga investeringar som krävdes för att kunna göra det. Det ville inte regeringen och, och de partierna göra. Vi hade gärna sett den typen av investeringar på mm. kort sikt. Tack så mycket, Imi Åkesson. Vi har kommit till den här programpunkten Raka besked. Då, och, eh, vi ställer en fråga ni har 30 sekunder på er att och svara. Och frågan är ska biståndet sänkas? Eh, Emma sänkas? Har man mycket då bör man också dela med sig. Vi ser en otroligt stor nöd i vår omvärld. Nästan 100 miljoner människor befinner sig nu på flykt. Och då tycker jag att vi har ett moraliskt ansvar att försöka hjälpa människor akut, men också med utvecklingsbistånd. Men det är också så att det är viktigt för om man vill ha koll på migrationsströmmar ha en stram migration framöver att vi då minskar konflikter, oro, minskar det mänskliga lidandet. Då kan vi också ha en stramare migration i Sverige. Och därför vill vi reformera biståndet. Då går ordet till Annie Lööf. Nej, svensk bistånd ska absolut inte sänkas. Det riskeras ju att göra det med de högerkonservativa partierna. Centerpartiet står fullt och helt bakom det svenska enprocentsmålet vad gäller svensk bistånd. Och dessutom så vill vi öka klimatbiståndet som en del av det här biståndet så att fler människor kan lyftas ur fattigdom och få en grönare och tryggare framtid. Tack. Nooshi Dadgostar. Nej, det ska vi inte göra. Självklart ska vi fortsätta bekämpa fattigdom runt om i världen. Vi ska arbeta för jämställdhet i olika länder och vi ska arbeta för att klimatförändringarna inte ska leda till att människor rycks upp ur sin vardag och tvingas fly från sina länder. För det är det som händer när vi inte kan bekämpa fattigdom och skapa rättvisa i andra länder. Det är att man tvingas fly från sitt land. Det är en oerhört traumatisk upplevelse och Det vill vi inte att människor ska behöva göra. Jimmy Åkesson? Ja, eh, vi vill halvera biståndet. Det ligger nu på lite drygt 60 miljarder kronor om året. Samtidigt har vi gigantiska hål i välfärden. Vi har människor som skjuts på gatorna i Sverige idag. Vi har äldre som tvingas från hus och hem får flytta hem till sina barn för att har inte har råd att betala elräkningen och så, vidare och så vidare. Och Så länge det ser ut så då kan vi inte skicka 60 miljarder till andra länder och till andra länders medborgare varje år. Utan Vi vill åtminstone halvera biståndet för de pengarna behövs i Sverige. Tack, Jimmie Åkesson. Och det har nu blivit dags för Kristdemokraternas Ebba Bors att svara på frågor. Och Det ska handla om vården. Ja, Sjukvården är ju en av de viktigaste valfrågorna för väljarna och efter åratal av larmrapporter och långa väntetider om eh, stor personalbrist. Och idag så ligger ansvaret på vården på 21 regioner. Och Ebba Bors, ni går ju ännu en gång till val på att göra om det här systemet. Och nu vill ni lägga ansvaret på sex sjukvårdsregioner som ska styras av staten. Och frågan är, Dagens långa vårdköer, varför skulle de bli kortare om styrningen av vården blir statlig? Därför att systemet idag helt enkelt inte funkar. Fråga dem ett 185 000 patienter som nu har väntat olagligt länge på att få den vård de behöver, om de tycker att sjukvården fungerar i Sverige. Fråga alla undersköterskor, all den sjukvårdspersonal som gör enorma insatser varje dag, många gånger på bristningsgränsen, men som ändå inte räcker till, om de tycker att svensk sjukvårdsorganisation fungerar. Svaret är väldigt många gånger nej. Eh, Norge har gjort den förändring vi föreslår, Danmark har gjort den förändringen och de har heller inte de enorma vårdköer som Sverige har. Mm. Men om man då tittar på den här omorganisationen vad skulle den då betyda för eh, låt säga Annika som bor i Norrbotten och som ska byta sin höft och få, som står och väntar på en plats? Den skulle betyda två saker. För det första att vi faktiskt styr så att där det finns ledig vårdkapacitet, om det nu är lång kö där just hon bor, att hon istället för att då leta i vårdsystemet eller sitta och vänta med den här smärtan och oron så hör vården istället av sig och säger här finns det ledig vårdkapacitet. Du kan få din operation i tid. Men det innebär också att vi får en sjukvårdsminister som säger att ja, men här har vi aktörer som skulle kunna ge till exempel ytterligare 300 000 operationer. för Det är läget idag. Som man nu från regeringens sida säger nej till. Vi kan släppa lös det. och Då skulle inte så många människor behöva vänta med smärta och oro i onödan. Men går det inte det här att genomföra utan en stor omorganisation? För Socialdemokraterna de har till exempel förslag om att man ska kunna flytta patienter mellan regioner. Och ni har ju också ett förslag om nationell vårdförmedling. Det kanske går lite snabbare? Ja, Det är ju på grund av att vi förhandlade tillsammans med Sverigedemokraterna och Moderaterna och fick stöd från Liberalerna som vi har ett beslut om en nationell vårdförmedling. Men alltså, titta, det har gått åtta år. Eh, och jag tycker man ska utvärdera Socialdemokraterna på hur de har skött välfärden. Det har blivit värre för alla de kvinnor som arbetar inom vård och omsorgsyrkena. Och det har blivit värre för alla de människorna som är som skörast. Som borde förtjäna en sjukvård som är som starkast när man är som svagast. Eh, och och då behöver man ändra den här grundorganisationen. Och det handlar inte om att Stockholm ska styra allting. Det handlar om att vårdprofessionen istället ska gå in och styra i mycket högre utsträckning. Så att vi har människor som är proffs på vård och inte över 5000 regionpolitiker mm. som styr vården. Men kritiker pekar ju då på andra eh, såna här centraliseringar. Till exempel av polisen, på, av Arbetsförmedlingen och framhåller dem som någon slags Skräckexempel på de här stora reformerna som faktiskt inte har lett till några konkreta förbättringar. Hur ser du på det? Ja, men Det är ändå så att Vi har en vårdorganisation som är från mitten på 1800-talet. Det var en tid då vi fortfarande höll på med åderlåtning och koppning. Svensk sjukvård är högspecialiserad. Den är i världsklass när man väl når den. Men, men att genomföra svår kirurgi, till exempel då vill man ju som patient inte behöva ligga där på operationsbordet och veta att man är årets operation, utan att man kommer någonstans där man genomför många operationer. Och återigen det är alltså, Svensken sitter i långa vårdköer på vårdköer av ideologiska låsningar och ett förlegat system från 1800-talet. Ska Annika i Norrbotten behöva åka till Skåne då för att göra sin operation? Nej, vi vet att det finns vårdaktörer som skulle kunna leverera många fler operationer där hon bor, bara de fick. Men är det en särskilt svår operation då är det bättre att hon kommer till en läkare som genomför många av den sortens operationer. Men jag vill understryka, det är inte bara den här förändringen som har gjort så stor skillnad också för skillnaden i vårdkvalitet. det vill säga ens chanser att överleva Svår sjukdom beroende på var i landet man bor. Det är inte bara den här reformen som behövs utan det är också en kraftigt utbyggd primärvård många fler vårdcentraler, enklare att öppna så kallade husläkarmottagningar på mindre orter, till exempel, En generalplan för att få bukt med kvinnors sjukskrivningar en nationell förlossningsplan. Det är många fler beslut till som ska till om vi ska kunna kapa de långa vårdköerna som S har skapat. För jag frågar ändå, det här är ju en stor reform ni föreslår. Är det ens rimligt att ge sig in i en sån här reform utan att man... Så att man behöver blocköverskridande enighet. Vi kan inte hålla på att ändra i sjukvårdssystemen mellan mandatperioder. Finns det inte risk att ni inleder något reformarbete och sen hamnar det i papperskorgen när vi får regeringsskifte? Tre saker. För det första, så som det är idag, det håller inte. Det måste vara nog nu att cancerpatienter skickas hem ifrån operationer med stora tumörer. Det är inte värdigt ett välfärdsland som Sverige. Man måste begära mer av ett ledarskap i Sverige. Det vill jag stå för i regeringsställning. För det andra, Coronakommissionen och Läkarförbundet har båda två kommit fram till att Sveriges 21 olika decentraliserade sätt att, att styra svensk sjukvård på Det gör att patienter och personal kommer i kläm. Och vi mm. hör rörelserna inom Socialdemokraterna där man rör sig i den här frågan. Det talar för detta. Och det tredje, det här är ju inte ett experiment. Jämför utvärderingarna, utredningarna i Norge och Danmark. Där kan vi ta stor inspiration. Det går att göra det här på ett tryggt och bra sätt. Men framför allt, det finns ingen annan som har en vettig plan för vården. Det har vi, det har våra regeringsalternativ. De fyra nystartspartierna är överens om ökad statlig styrning. Ja, ni lovar ju då fler vårdplatser också. Ni är ju ledande ställning då i tio regioner och sju av dem, där har ju antalet vårdplatser minskat. Alltså, är det så enkelt? Och Vad säger dina då regionpolitiska kollegor? när du pratar med dem om det här? Jag är stolt över att jag har regionpolitiker som går till val på att avskaffa sig själva. Därför att de jobbar väldigt tungt. Fast det när... var inte riktigt svar på frågan. Frågan var vad de säger när du frågar dem om varför antalet vårdplatser har minskat i deras regioner där de styr. För ni pratar ju om fler vårdplatser. Mm. Tittar man på extern granskning med eh, oberoende kriterier sju vårdkriterier för kvalitet, då är det de tre regioner som blir bäst. då. De är tre, allihopa, borgerligt styrda. kristdemokrater är med och styr där. Ändå är det inte tillräckligt mm. bra. Och det visar ju att, att det är grundsystemet som inte räcker till. Vi har föreslagit nationell styrning av antalet vårdplatser. För att På totalen behövs det fler vårdplatser, men i många enskilda regioner har det varit rätt att dra ner, Därför att man kan ge vård över dagen. Det vill säga Man behöver inte ligga inne över natt. Tack, så, det är på, så mycket för det Ebba Bors, då var det Dags för ett rakt besked från samtliga partiledare. Frågan är... Har Sverige blivit mer rasistiskt? Och vi börjar hos Annie Lööf. Nej, Sverige har inte blivit mer rasistiskt som land. Det finns ju många människor runt om i vårt land som varje dag kämpar för de värden som har byggt Sverige starkt. Som Medmänsklighet, öppenhet, tolerans. Däremot så har ju ett parti med rasistisk politik och rasistiska rötter ett större inflytande över både debatt och retorik i Sverige. Och Det är någonting som jag beklagar. Nooshi Dagostar. Nej, vi svenskar är inte rasister. Det är inte det vi har byggt vårt land på. Vi håller ihop vårt land. Vi gillar sammanhållning och en stark välfärd som vi samarbetar kring och har byggt ihop tillsammans. Däremot finns det ju partier och maktfullkomliga politiker som vill använda sig av den här rasistiska retoriken för att komma till makten. Moderaterna, till exempel, sa att det var arbetslinjen som ledde till att sjukförsäkringen försämrades. Idag säger man att det är invandrarnas fel. Så det är ett sätt att använda argumentationen. Tack. Jimmy Åkesson? Nej, svenskar är inte rasister i allmänhet. Däremot så har vi till exempel genom en väldigt stor invandring från vissa delar av världen fått hit antisemitiska strömningar som är väldigt påtagliga för vissa. Vi ser i Malmö till exempel hur den judiska minoriteten i hög grad tvingas flytta därifrån. Och det är en typ av rasism som man kanske inte så ofta tänker på. Det kallas för omvänd rasism ofta men det finns ju inget som heter omvänd rasism utan rasism är rasism. Generellt svenska är svenskar inte särskilt rasistiska. Mm. Ebba Bors. Jämfört med 50 år tillbaka i tiden så har synen på människor med annan påbro blivit mycket bättre. Samma sak har ju hänt med, med jämställdhetsutvecklingen. Men det är fortfarande alldeles för många människor som drabbas av rasism i vårt land. Vi ser det högerextrema krafter men framförallt en utbredd islamism och extremism. Trots att vi pratar mycket mer om rasism i Sverige så pratar vi för lite om de låga förväntningarnas rasism som många gånger drabbar människor med invandrarbakgrund där brottsligheten tillåts vara mycket högre. Det måste vi bryta med och då behöver vi byta regering. Tack för de beskeden! Och, eh, vi påminner om att ni kan chatta med statsvetaren Jenny Madestam under programmet. Går ni in på då. Eh, och efter pausen ska vi få ett rakt besked om religiösa friskolor. Och då står också Annie Löv och Nooshi Dadgostar på tur. Och de ska tala om skogen och våra pensioner. Vi är strax tillbaka. Välkomna tillbaka till utfrågningen av fyra av riksdagens partiledare. Och ikväll så frågar vi ut Jimmy Åkesson, Ebba Busch, Annie Löv och Nooshi Dadgostar. Och nu har turen kommit till Centerpartiets Annie Löv och vi rör oss inom ämnet klimatet. Ja, Vi ska tala om skogen, som ju fått en omstridd roll i kampen för klimatet. Ska den avverkas och användas till bland annat biomassa eller ska den stå kvar och binda koldioxid och vara hem åt hotade djur och växter? Annie Lööf, du kommer ju själv ifrån en eh, familj av skogsägare. Ja, det stämmer. Och skogen ska ju göra både det som du tog upp. Både brukas men också växa. såklart. Så att Det är viktigt att ha ett hållbart skogsbruk. Ja, vi undrar hur du tänker när du går i skogen där i Maramö. Jag är uppvuxen där. Det har förändrats ganska mycket efter stormen Gudrun för ett antal år sedan. För att då försvann mina barndomstigar. där vi satt och grillade korv eller plockade lingon eller blåbär. Eller våra svampställen, till exempel. Så att det är ett lite förändrat landskap hemma. Men skogen betyder väldigt mycket för mig och för många andra. Det är rekreation, Det är barndomsminnen, det är, det är familj och släkt. Det är lugn och ro. Men samtidigt så är det ju också en ekonomisk fråga för väldigt många skogsägare. Det är där pensionskapitalet finns. Det är där generationer av uppbyggt kapital finns. Jag har ju gått och planterat skog med pappa när jag var mm. liten och fick tio öre plantan. Så att nu har de ju vuxit och blivit rätt stora. Men FNs klimatpanel visar ju att vi inte bara har då en akut klimatkris utan vi har ju också en miljökris. Vi måste mm. skydda hotade djurarter och natur. Mm. Och där har ju då eh, skogen en viktig roll. Min fråga är, klarar skogsägarna det då? Ja, men det gör de. Eh, och överlag så har vi ett väldigt bra skydd av den biologiska mångfalden i Sverige. Vi fick ju vår skogslagstiftning 1993, det är alltså rätt länge sedan, och då heter det frihet under ansvar. Man äger sin skog, man gör det med frihet, men man känner också ett ansvar. Och vi säger också att produktion ska gå hand i hand med miljö. Och den som känner sin skog. Den som äger skogen känner ju också sin skog bäst. Den vet var de här värdefulla nyckelbiotoperna finns. Där, det vet jag, pappa pekar ut dem för mig när vi är ute i skogen. Där man ska vårda den och värna den för att det ska bli bättre. Och sen finns det vissa delar då som man avverkar för att kunna få en ekonomi i sitt ägande. Men det står ju ändå till, illa till för en stor del av den biologiska mångfalden. Och Skogstyrelsen konstaterar ju att de här miljömålen som är satta för skogen inte kommer att levas upp till inåt enda län till 2030. Det stämmer ju inte riktigt med den bilden du ger här. Ja, men tittar man på hur skogen har utvecklats under de senaste åren så dels är det ju ungefär 1 av den totala skogsarealen som avverkas varje år. Resten är ju orörd. Och Det är ju väldigt bra, för det är ju där vi ser både gammelskog, det är där vi ser den biologiska mångfalden. Men oroar det dig att de här miljömålen inte eh, nås? Ja, men det är många miljömål som tyvärr inte nås. De allra flesta miljömål nås ju inte. Och där behöver vi ju liksom ha mer fokus på hur vi kan uppnå resultatet för den biologiska mångfalden. Men låt mig komma tillbaka till frågan. fråga som handlar om hur ska vi säkerställa den biologiska mångfalden i skogen. Och Där är jag helt övertygad om att ansvarsfulla skogsägare tillsammans med informativa myndighetspersoner kan i dialog få fram hur man ska förvalta sin skog på bästa sätt. Vi vill ju att frivillighet ska råda och att markägare ska få ersättning för det naturskyddsarbete man gör. Vi vill nog ändå komma tillbaka till de här miljömålen. Ska man alltså ändra mål när de inte nås Därför att skogsägarna inte klarar av att leva upp till dem? Nej, det är klart man inte ska. Men det pågår alltid en miljömålsberedning i Sverige som hela tiden ser över detta. Jag vill inte sänka några miljömål. Det ska men. vara offensiva och tuffa mål för den biologiska mångfalden. Vi har ju en utrotning av många arter, både i globalt och i Sverige. Och det är ju viktigt att vi har ett offensivt arbete kring biologisk mångfald. Men tittar man på hur skogen har utvecklats under de senaste decennierna så har vi mer gammal skog. Mer, grov, mer grova lövträd, vi har mer död ved i skogen, vi har ett större virkesförråd. Och det här är ju begrepp som kanske för den vanliga lyssnaren nu känns ganska abstrakt. Men det här är viktiga mål för att se hur rik skogen är. Inte bara i form av ekonomiska termer utan också av biologiska mångfaldstermer. Och båda de delarna är väldigt viktiga för Centerpartiet men också för svenska, svenska skogsägare. Men, men alltså på vilket tidshorisont vill du nå de här målen som du ändå inte vill ändra? De ligger ju kvar där. Men vi måste ju alltid sträva efter att, ha ett, att värna skyddsvärd natur. Vi skyddar ju väldigt mycket av svensk skog idag. Hade vi räknat som alla övriga europeiska länder gör så hade vi varit bland de bästa i klassen på EU-nivå. Så därför vill ju Centerpartiet ändra beräkningsgrund så att vi gör som övriga EU. En annan viktig del för att öka den biologiska mångfalden det är ju att säkerställa att landets mark och skogsägare får mer att säga till om. Nämligen att frivilligheten är grunden som gör att vi både tar hand om vår skog för att Anledningen till varför vi har en rik biologisk mångfald och det blir nyckelbiotoper men var... till exempel. Ja. Nej, men låt mig säga. Anledningen till att vi har en rik biologisk mångfald i skogen mm. det är ju för att skogsägare, alltså mina föräldrar, jag, mina farföräldrar har tagit hand om skogen. Det är ju så den biologiska mångfalden har uppstått. Den här, det här är ni inte riktigt överens med Miljöpartiet om. Och ni har ju till exempel bråkat med dem om skogen och om strandskyddet och vem som ska ansvara för skyddet av fjällnära skog. Är ägarna eller staten? Eh, om du ska ge med dem i höst. Är du beredd att göra några eftergifter på den här punkten? Nej, det är jag inte. Och vi har ju haft de här förhandlingarna och är färdiga med dem. Vi har ju lagt en, en proposition på riksdagens bord som har en bred uppställning och som är genomförd för att stärka äganderätten i skogen där vi också då har tagit bort det förslag som Miljöpartiet la om att konfiskera stora delar av Norrlands inland. Sen har vi också fått på plats högre ersättning för landets skogsägare. Och vi har ju nu också säkerställt att vi går framåt i den här bioekonomin. Att vi ska använda skogen som det gröna guldet. Dels för att kolsänka för att lagra koldioxid men sen använda den till grönare bränslen till trä där man kan bygga i trä men också kring att använda cellulosafibern i kläder och för att fasa ut giftiga kemikalier. Så Cellulosafibern och liksom skogsfibern den är ju så viktig i den gröna omställningen. Men med det här egna ansvaret, då och att, alltså hur ska de som vill att skogen ska då finnas för att bevara de här nyckelbiotoperna och så vidare... Hur ska de ha kunnat koll på det om man inte kan titta på miljömålen och liksom att de kurvorna går åt rätt håll? Ja, men det gör man ju idag. Det finns ju både myndigheter som följer detta och enskilda skogsägare. Men det går ju inte åt rätt håll. Sen har skogsägarna också föreningar som samordnas inom sig. Så att man ö, vill ju, vi vill ju öka kunskapen om hur man ska värna den biologiska mångfalden i skogen. Vi vill också säkerställa att de skogsägare som äger sin skog ska känna en trygghet av att det man äger dels utvecklar man och värnar det, men det är också insatt pensionskapital. Det är alltså det som man bär med sig framåt i generationer. Och det vi planterar idag det bär ju inte frukt en om många decennier. Och den förståelsen behöver man ha när man pratar om skogspolitik. Tack, så hemskt mycket. Det Tack var så om mycket. skogen. Och Vi fortsätter utfrågningen i den här framlottade ordningen. Och nu har turen kommit till Nooshi Dadgostar och det handlar om pensionerna. Ja, för Idag lever 300 000 pensionärer med låg ekonomisk standard i Sverige. För ett par veckor sen fick en miljon pensionärer mer pengar i plånboken sen regeringen med knapp majoritet fick igenom en höjning av garantipensionerna Pensionerna. Ja, och eh, Nooshi Dadgostar, det var ju ni som var med och drev fram det här. Varför var det viktigt för dig att så många som en miljon pensionärer skulle få ta del av den här höjningen på upp till tusen kronor? Därför att våra pensioner är alldeles för låga. Det är ju så att Sverige sticker ju ut i Europa i att ha så låga pensioner som vi har. Precis som ni sa, vi har flest så kallade då fattigpensionärer pensionärer med låg ekonomisk standard i hela Norden. Fastän vi arbetar länge, vi är ett land där Både kvinnor och män arbetar under lång tid och ändå har vi så låga pensioner. Och jag har ju själv varit fackligt aktiv, pratat med många som jobbar och många känner ju en stor oro när de börjar komma upp i åren och känner dels ska jag orka jobba ända fram till den här nya mm. pensionsåldern och dels hur ska jag överleva när jag får så mycket mindre inkomster efter min pension? Och Det kan inte vi acceptera. Det råder så ju vi ska lite... ju gå vidare också nästa mandatperiod och höja eh, också för de övriga Det råder ju delade meningar om det här som du sa, att, eh, att vi har lägst störst andel fattigpensionärer. Pensionsmyndigheten till exempel har konstaterat att pensionärernas samlade ekonomi allmänt sett är god i förhållande till övriga befolkningen. Och sen är det det här med relativ fattigdom och absolut fattigdom. Det vill säga, är man fattig i förhållande till helheten av befolkningen, för då blir man ju fattigare när befolkningen blir rikare. Och de här tio miljard, När det gäller materiell fattigdom då ligger ju Sverige lägst i EU. Det vill säga vi har lägst andel fattiga pensionärer i oh, EU. jag krånglar till ja, det här. <laughs> de här 10 miljarderna då, som den här höjningen kommer att kosta mm. nästa år hade de kunnat riktas bättre? Det är ju egentligen vår fråga. Nej, men det är ju de som tjänar minst, alltså de som har lägst pension idag som vi höjer. För oss är det oerhört viktigt att vi höjer nu golvet, grunden. Det handlar om barnskötare, det är undersköterskor det är butiksbiträden som behöver få en höjd pension. Det här gänget som har, sitter i pensionsgruppen som vi inte är imponerade av, deras arbete de senaste 30 åren de lovade ju faktiskt att vi skulle få högre pension än det som vi har fått. Så Det vi egentligen gör det är ju att tillfredsställa den målsättning som de hade från början. Det är därför också vi går till val på att höja pensionerna ytterligare för alla eh, löntagare med 2000 kronor i genomsnitt mm. nästa mandatperiod. Det är ett väldigt viktigt besked blir... och vallöfte som vi ger. Om vi, om vi pratar om själva pensionssystemet då, så har ju kritiken mot den här garantipensionhöjningen varit att det så kallade respektavståndet alltså avståndet mellan de som då har jobbat ett helt liv eh, men med en låg inkomst och de som inte har jobbat alls, att det här avståndet minskar. Alltså, det kan ju få som effekt då, till exempel, att den som eh, tänkte jobba till 66 nu slutar vid 65 för att det gör liksom ingen skillnad. Det oh, det är längre. Problemet är att det gör inte det nu heller. En kommunalare som jobbar två år till får nästan bara en lapp mer eh, eller någonting liknande. Alltså, redan idag så får personer med låga inkomster som arbetar väldigt mycket... Många av dem får ju också bara deltid. Det är ju ett problem för arbetslivet att undersköterskor och barnskötare bara får eh, en deltidstjänst. Det måste ju kommuner och landsting mm. så att säga, göra Men, någonting Spelar åt... Det Spelar respektavståndet någon roll? då? Att man får lika... stor skillnad. Jag tycker Man ska vara väldigt medveten om att det här handlar om människor som har arbetat länge. Varannan kvinna får alltså garantipension. Eh, och det betyder inte att jag, och Annie och Ebba inte har jobbat utan vi har jobbat. Eh, och de flesta kvinnor arbetar. Däremot har de låga inkomster. Det handlar inte om att de inte har jobbat, de har låga inkomster. Alltså nästan majoriteten av kommunalarna, alltså de som jobbar på våra äldreboenden och i, i våra förskolor, de får garantipension. Vi mm. vill ge fler mer helt enkelt. Men ska det här ske inom pensionssystemet då, om det ändå får effekt att det här så kallade respektavståndet minskar så att även om man då har som sagt jobbat länge men med en låg inkomst? Så att man får lika mycket som de som kanske inte har jobbat alls? Nej, men nu tänker vi ta ett till steg. Vi har ju gjort en eh, otrolig sak i svensk politik. Vi har ju brutit det här stilleståndet när det gäller pensionerna. På 30 år har ju inte pensionerna diskuterats. Nu äntligen la vi det på riksdagens bord. Och man har ju försökt hålla nere svenska pensioner just genom att hålla nere golvet. De har man kunnat skjuta ner alla andra också. Nu pressar vi upp golvet och nästa steg, nästa mandatperiod, så ska alla inkomsttagare få en höjd äh Inkomstpension med 2 000 kronor är genomsnitt. Men är det riktigt då att beskedet för dig att ni vill hela tiden höja golvet och då ökar ni så att säga utjämningen i systemet? Vi kan ju ta ett exempel på en som var, blev väldigt nöjd med att få det här höjda grundskyddet. Det var Clark Olofsson som ni nog vet vem det är. Han sa så här i en intervju: Jag trivs med pensionärstillvaron som jag till och med får betalt från staten för flera tusen i månaden, fast jag aldrig jobbat ärligt en enda dag i mitt liv utanför fängelserna. Ska det spela någon roll hur mycket han har jobbat? Men andra steget handlar ju inte om golvet utan andra steget handlar ju just om trappan ovanför. Alltså vi vill ju att alla inkomsttagare nu, till en viss taknivå förstås får en höjning. Nu, nu höjer vi så att säga allihopa. Det är hela poängen. Och idén med att höja golvet är att vi vet att det är sättet att hålla pensionsnivån nere för alla. Därför vill vi ett nästa steg, för alla andra så att säga höja även inkomstpensionen med 2 000 kronor i månaden. Men får jag fråga också, Ni vill ju egentligen riva upp hela systemet. Så Då vill ni väl göra större förändringar? än så här? Och kommer ni att ställa såna krav om ni kommer i regering? I grunden vill vi göra om systemet. Och jag vet ju att Alla som tittar nu känner ju att prisökningarna de skjuter i höjden. Vi är ju glada också för att vi stoppade marknadshyrorna, till exempel. För Det hade ju också påverkat många pensionärer. Där är jag väldigt bekymrad över att Centerpartiet gav besked i helgen... Nu handlar det om pensioner tänker, dock. Nej, men så ...att säga, införa ja, jag tror det vi får runda igen. Vi av lite där bara och svarar eh, på här. Ja. Och eh, frågan var... Vill ni göra om hela systemet? Ja, i, det är liksom, vi tror inte att systemet funkar nu men vårt besked till nästa mandatperiod är 2 000 kronor i månaden inom systemet. Ja, Det var väl ett rakt besked också. kan man säga. Nu kommer det ytterligare ett raka besked. alltså Frågor som vi ställer till samtliga partiledare som har 30 sekunder på sig att svara. Och vi börjar hos Jimmy Åkesson. Ja, ska det få finnas religiösa friskolor? Vi vill för det första förbjuda muslimska friskolor. Eh, vi vill också ha ett moratorium för nya religiösa friskolor tills den frågan är ordentligt utredd. Vad är ens en religiös friskola? Det finns fri friskolor som är kanske religiösa men som inte kallar sig för konfessionella. Man måste utreda det närmare. Eh, men till exempel, vi har skolan som Judiska skolan i Stockholm. Eh, skulle man förbjuda rakt av så skulle även den förbjudas och det tycker vi är fel. Ebba Busch? Ska man vara lite noggrann så är religiösa friskolor förbjudna i Sverige men man har rätt till konfessionella i friskolor. Och jag tycker man kan vara rak med att sex av sju friskolor är... Konfessionella är kristna, de är inte problemet. Det stora problemet är de muslimska. Och de kommer ju bara döpa om sig själva till arabiska om det är så att man inför ett förbud. Det är jag helt övertygad om. Så man måste komma till roten med extremism, med islamism. Vi måste förbjuda utländsk finansiering av moskéer stiftelser och skolor i Sverige. Det är så vi löser detta. Tack. Annie Lööf. Centerpartiet vill inte förbjuda konfessionella friskolor. Däremot så vill vi skärpa ägar och ledningsprövningen rejält. Sätta höga kvalitetskriterier och vara väldigt noggrann med att man lever upp till den lag som finns idag där man inte får ha konfessionella inslag i undervisningen. Och klarar man inte av att leva upp till den, då ska man heller inte få bedriva skola. Men grunden för oss handlar om valfrihet, höga kvalitetskrav och skarp tillsyn. Vi vill inte ha några religiösa skolor. Vi tycker att det vore bra om elever, unga människor med olika trosuppfattning kunde mötas i klassrummet och prata med varandra och känna samhörighet över gränserna. Det är trots allt så att vi senare, efter skoltiden kommer behöva samsas i det här samhället. Och det är också därför vi inte vill ha marknadsskolan. För vi ser en oerhörd segregation på andra sätt genom de här kommersiella skolbolagen som drivs också. Så att av den anledningen säger vi nej till religiösa. Tack det Då var det Dags för frågor till Sverigedemokraternas Jimmy Åkesson. Och nu ska det handla om vår privatekonomi. Ja, för Plånboksfrågor det är ett stort ämne inför valet efter sommarens många signaler om en stundande lågkonjunktur. Och på politikens högersida så pratar tre av partierna om sänkta skatter och strypta bidrag. Men ett parti går till val på att höja flera bidrag och behålla a-kassan på dagens nivå. Och Jimmy Åkesson, Tycker du att människor får tillräckligt med hjälp av samhället idag när livet inte blir som de tänkt sig? Många får väldigt bra hjälp. Alltså vi har ju i grunden en, en välfärd i det här landet. Problemet är ett, att välfärden är kraftigt urholkad. Eh, många hamnar mellan stolarna eftersom vi har en massa olika myndigheter som gör olika bedömningar. Den ena myndigheten säger att du kan jobba. Den andra myndigheten säger nej, det kan du inte alls, du är för sjuk. Det finns inga jobb till dig. Och så hamnar man i kläm. Och Det är det vi måste komma åt i första hand. Därför vi, vi vill ju ha en stor myndighet på sikt. Försäkringskassan, Arbetsförmedlingen och en del andra myndigheter till en enda stor myndighet för att slippa de här problemen. Mm. Och, eh, om vi börjar med att tala om a-kassan som höjdes tillfälligt under pandemin. Nu vill Moderaterna sänka den och eh, om de får regera. och Hur viktigt är det för er att behålla den här höjningen? Ja, det är inte framförallt viktigt för oss. utan Det är ju viktigt nu när vi är på väg in i en lågkonjunktur att vi har ett väl tilltaget trygghetssystem. framförallt den första tiden som människor ställs utanför sitt jobb. Vi vet att det är en lågkonjunktur, vi vet inte hur djupt den blir men vi vet att vi förmodligen är på väg dit. Att då börja sänka A-kassan är ju tycker jag synnerligen dålig politik. Och då är jag svårt att tänka mig att någon tycker att är någon särskilt bra i det. Det finns ju ändå då, till exempel Moderaterna som tycker det. och För dem handlar det här om arbetslinjen. Om man försörjs av a-kassa kan man hamna i ett läge där man förlorar på att börja jobba om man har så att säga, en ersättning som är högre än det här tänkta jobbet. Hur tänker ni om arbetslinjen? Vi vill ha arbetslinjen som grundläggande princip för all sån politik. Men det måste vara en arbetslinje med ett socialt förnuft. Och när vi nu då går in i en situation där många kommer att åtminstone varsla som uppsägning. En del kommer förmodligen att bli uppsagda. Att då slå undan benen för de människorna med en sämre a-kassa. Det är som sagt, det är väldigt dålig politik. Därför att då kommer människor med största sannolikhet att tvingas från hus och hem. Och Det är inte rimligt. Så löser man inte en lågkonjunktur. Det är inte rätt politik för att parera en sämre ekonomi. Utan Vi ska ju försöka hålla uppe köpkraften hos människor så att inte ekonomin stannar av fullständigt. Och då är a-kassan eller motsvarande trygghetssystem väldigt viktigt. Nu mm. kommer forskarna här igen, Jimmy Åkesson. Ja. Experterna, helt enkelt. Men, äh, hävdar ju, det finns ett ganska stort stöd just för att höjda ersättningar minskar viljan till arbete och Enligt beräkningar från regeringskansliet som de gjorde när Alliansregeringen då sänkte a-kassan och sjukförsäkringen så skapade det då, eller det fick det ut tiotusentals personer i arbete. Vad säger du om det? Ja, jag har ju också läst det där. Mm. Ehm, och Det är mer komplicerat än så. Ehm, framförallt så, så är det ju en situation nu när vi är på väg in i en lågkonjunktur och Det är klart att om man då sänker ersättningsnivåerna... för Det här är inte fråga om bidrag, det här är fråga om en arbetslöshetsförsäkring som man åtminstone delvis finansierar själv genom att man just arbetar. Det vi tycker är viktigt här är att man trappar av. det vill säga att Ersättningen ska vara på en hög nivå de första tre månaderna. Sen ska det ske en avtrappning så att man inte, då, precis som sägs här att man kan gå då år efter år efter år, mer eller mindre, med liksom ersättningar som inte gör, det, gör att det lönar sig att jobba. Dit ska vi inte hamna. såklart. Men den här lågkonjunkturen den drabbar ju också andra som ni vill skära ner bidrag från. Så ni, för Ni vill ju skära ner bidrag som bostadsbidrag och föräldrapenning och det gäller då nyanlända. Och ni skriver i er budget att de bidragen har en negativ sysselsättningseffekt. Så där kan man ju undra lite ju Hur ni tänker att det är olika med olika grupper? Ja, nu pratade du ju om bidrag. Mm. Ja, nu pratade vi ju tidigare om A-kassan. Ja, om det är som inte är ett bidrag. De flesta nya länder har ju inte rätt till A-kassan för de har inte kvalificerat sig för den helt. Men de mycket. kanske ändå har ett behov av ja, Vi menar ju att det är en extremt viktig integrationsåtgärd att vi knyter de här bosättningsbaserade förmånerna som det heter närmare medborgarskapet. Man ska inte kunna leva i Sverige utan att anpassa sig, utan att söka en egen försörjning utan att lära sig språket och ändå kunna gå på bidrag Jag kommer få år efter att utveckla år. det där i senare frågeställningar också. Ja, Jimmy Tack så länge. Tack. Mm. Och Då går vi vidare. här. Det är dags för raka besked, va? Ja, och den här gången börjar vi med Ebba Busch. Ska vi införa ett juridiskt kön? Ja, generellt sett. Män och kvinnor. Det finns stora fördelar med att man vet tydligt vilket biologiskt kön människor har för jämställdhetsarbete för att ge rätt vård. Men om man inte definierar sig som något kön eller är i behov av att göra ett ändrat juridiskt kön, så ska det bli lätt. Efter 18 år. Vi behöver ha en ny könstillhörighetslag och vi behöver kapa ledtiderna för könskorrigering. Där kan vi göra stor skillnad för hbt-plus-personer med våra vårdreformer för att öka jämlikheten. Annie Lööf. Ja, Centerpartiet vill se en ny könstillhörighetslagstiftning i Sverige så att man blir sedd för den man är. Och det innebär också att vi vill se ett tredje juridiskt kön så att man i sitt pass eller i sin id faktiskt som icke-binär kan få sin existens berättigad. Det här handlar ju om att bli erkänd för den man är. Det skulle lösa många utmaningar som många har med psykisk ohälsa. Absolut inte alla, men ett viktigt steg framåt. Tack, Nooshi Dadgostar. Ja, jag instämmer i detta. Vi har landat i att det behöver bli enklare att ändra juridiskt kön därför att människor måste kunna få definiera sig själva bestämma över sina egna liv och sin egen eh, kropp. Och eh, då ska det så att säga, underlättas att eh, åtminstone juridiskt kunna göra den förändringen utan att göra någon slags medicinsk eh, korrigering. Mm. Jimmie Åkesson? Nej, vi ser inga behov av det. Det finns de som föds med en, en oklar könstillhörighet, 20-tal människor om året ungefär. De flesta av dem löser det sig för ändå. Vi ser inget behov av det här, för att de så ser vi stora byråkratiska problem. Det kan bli problem inom vården till exempel därför att man kan inte allt ge samma vård till kvinnor som man ger till män. Och vet man inte om det är en kvinna eller en man man har att göra med så kanske man kan ge felaktig vård till exempel. Så det finns väldigt många komplikationer. Tack för det och vi är strax tillbaka. Ja, vi lämnar över till tv Varmt välkomna tillbaka till TV4s partiledarutfrågningar. Här får partiledarna svara på frågor inför valet och i slutet av programmet ska vi försöka få svar på vem som kan tänka sig att regera med vem. Ja, och Vi vill påminna om att ni kan chatta med statsvetaren Jenny Madestam på tv4.se. Men först till själva utfrågningen. och Nu har turen kommit igen till Kristdemokraternas Ebba Busch. Vi ska tala om lagordning. Ja, för I kampen mot gängbrottsligheten har fokus hamnat på barn som begår brott. Kristdemokraterna har i valrörelsen lanserat en rad förslag och straffskärpningar som riktar sig specifikt mot unga. Ebba Bush, Varför räcker inte dagens straff mot unga? För det första för att det förebyggande arbetet helt har fallerat. Man har missat att det förebyggande arbetet, det ska vi inte vältra över på skolan. Det måste alltid börja i familjen med kärleksfulla föräldrar som sätter också kärleksfulla krav för sina barn. Och när mammor och pappor inte klarar av att sätta de gränserna, då måste samhället stötta. Det är därför vi har drivit på för kommun föräldrastödsprogram i alla kommuner. Och det är där man måste börja. Men när barn ändå begår brott då behöver det få konsekvenser på ett bättre sätt än vad som har skett hittills. Och då vill ni se kraftigt skärpta straff för unga. Det handlar om att en 15-åring ska kunna dömas till upp till 15 år i ungdomsfängelse. Hur blir livet för de 15-åringarna? Det är ju som sagt väldigt mycket som har fallerat långt innan. Men det kan inte vara så att, att om man som... 15-åring, 16-åring, 17-åring tar till vapen och har i en annan människa, begår en väldigt grov våldtäkt. Att man då hamnar på institutioner som inte har kompetensen men heller inte säkerheten för att se till att, att de inte skadar andra. Men också att deras handlingar får konsekvenser. Och därför behöver vi göra om svensk rättssystem även när det gäller unga. Därför att Man har inte haft kompetensen på, dem, på den typen av institutioner som haft De här man har haft 15 åringarna i fängelserna. Hur vad händer med den unga när den är där? Ja, men då behöver man både ha en kombination av som, som som kriminalvård att man försöker rehabilitera tillbaka, men det behöver också vara ett tydligt straff. Därför vi behöver ha ett samhälle som ser till brottsoffret. Och jag menar att det har vi inte gjort. När vi har 27 anmälda våldtäkter per dag och det är bara en av fem ungefär som blir uppklarade... När vi har 2600 fängelsedömda som går fritt på våra gator därför att det är brist på fängelseplatser då sänder det en signal om vilka värderingar som råder i vårt land. Det sänder en signal om en låt-gå-attityd och det sänder en signal om ett samhälle som inte står på brottsoffrets sida. Kan Fyra en 15 år till med detta, det, det vägrar vi. Kan en 15-åring då göras fullt ansvarig för sina handlingar? uppfattning? enligt din uppfattning? Ja, men man, är, man, är man gammal nog att faktiskt ha ihjäl en annan människa att förstöra en människa och ge är liksom för resten av livet med en grov våldtäkt då måste det också få konsekvenser. Det står inte i motsättning till att vi då också gör väldigt mycket mer för att till exempel bryta sekretessen så att man kan fånga upp ungdomar långt tidigare. För ofta så börjar det inte med detta. Men vi ska komma ihåg att det, det handlar ju i grund och botten om vuxna som använder barn därför att de har varit straffria. Som använder barn för att gå vid sidan av dem när man ska göra ett hitt jobb till exempel för att bära vapen eller för att bära knark. Eh, och det har ju gjort att barn har också kunnat bli mycket, mycket mer utsatta. Men det innebär också att vi har fått fler otrygga områden. Och som vi kunde se här nu i Eskilstuna där en lekplats blev en brottsplats. Det måste vara nog nu. Mm. Men vad har samhället då för ansvar för att så unga personer blir kriminella? Du talar ju själv inledningsvis om att man växer upp kanske i en familj när man är liten då, där man inte har fått de där Kärleksfulla gränser, un ungefär hur du uttryckte dig? Jo, men man, man, det samhället har ett jättestort ansvar. Och som sagt, Det börjar med mammor och pappor som sätter gränser. därför vi inte kan ha en sån situation som i postkravallerna i våras, till exempel. Där det, till och med, där det fanns barn med, men där det till och med fanns vuxna som uppmuntrade sina barn att ge sig på svensk polis. De som ska upprätthålla lag och ordning. Men framför allt, det här går ut över väldigt många barn, väldigt många barnfamiljer. idag skulle ha varit Adrianas 15-årsdag, hennes födelsedag. Hon mördades brutalt för drygt två år sedan till ljudet av automateld som öppnades och hon mördades brutalt på öppen gata. Det här är den situationen som vi har i Sverige. Skulle någon av oss acceptera det här i vårt bostadsområde? Svaret är nej. Och det här är resultatet av de politiska prioriteringar som har sett, skett de senaste åtta åren. Bristande förebyggande arbete, bristande polisresurser, för få kollegor, för dåligt skärpta straff och för dålig politisk uppbackning. Inte fyra år till med detta. Tack för det, Ebba Det är dags att be om nya raka besked. På 30 sekunder har ni på er. Och vi börjar med Annie Löv. Frågan lyder Ska rätten till abort grundlagsskyddas i Sverige? Ja, Centerpartiet vill grundlagsskydda den svenska aborträtten. Vi tycker att det är viktigt för kvinnors rätt till sin egen kropp till sina egna beslut. Vi ser hur mörka konservativa krafter nu sveper över världen. Vi ser USA är på tillbakagång i delstat efter delstat. Vi ser europeiska länder som begränsar aborträtten både genom samvetsfrihet för vårdpersonal men också rena inskränkningar. Det får inte ske i Sverige. Här kommer vi höra att det finns partier som kämpar för rätten till liv och rätten till abort. Jag tycker att det är helt oförenliga ståndpunkter. Tack. No, Ja, det vill vi titta på. Därför att Aborträtten behöver vara en bestående rättighet som kvinnor kan känna trygghet i. Att Den kommer alltid att finnas kvar. Jag kan känna mig trygg i att vi har fått den och den kommer vara kvar. Eh, aborträtt för oss innebär också att vårdpersonal får inte på grund av privata åsikter vårdvägra att inte göra abort. Det är väldigt viktigt. Det är, det är liksom oförenligt. Man måste också stå fast vid att man får inte får vårdvägra. Det är en del av aborträtten. Mm. Jimmie Åkesson? Ja, vi kan tänka oss att man, man bakar in det här i den pågående grundlagsutredningen. Det är fullt rimligt att man tittar även på det. Vi har inga principiella invändningar mot att det också införs om det kan göras på ett, på ett vettigt sätt. Så att säga. Sen tycker jag det är viktigt också att framhålla att vi är ändå åtta partier i riksdagen som står bakom svensk abortlagstiftning. Det finns alltså inget hot mot den svenska aborträtten idag alls egentligen politiskt. Och det tycker jag kanske inte alltid framkommer i debatten. Ebba Bors. Ja, eh, vi tycker att det här bör man titta på när man nu gör en översyn av grundlagen. Svensk aborträtt är bra. Eh, vi står bakom den, precis som alla partier i Sveriges riksdag gör. Det är ett styrkebesked att trots att vi är mitt i en brinnande valrörelse så är det inget parti i Sveriges riksdag som vill ändra på svenska bortlag. Den ska vi värna och vi är absolut öppna för att titta på om den behöver skyddas ytterligare. Men det yttersta skyddet finns att alla stöttar den. Tack. Och nästa ämne är vården med Centerns Annie Lööf. Mm, och psykisk ohälsa bland barn och unga det är ett växande problem i Sverige och det är svårt att få hjälp idag. Trots att besöken inom barn och ungdomspsykiatrin har blivit 11 fler på fem år, så växer köerna ännu snabbare. Vi måste snabbt hitta nya sätt för att öka tillgängligheten. Så larmade psykiatrisamordnare Ingmarie i våras. Nu finns inte Ingmarie längre. Hon mördades av en psykisk sjuk man i Almedalen. Men Problemet är fortfarande akut för de drabbade barn och unga. Och Annie Lööf, behövs det skarpare åtgärder när det här är så akut? Självklart. Jag blev lite ställd över att ni lyfte upp just det här. Mm. i den här utfrågningen, ska jag säga. Ja, det behövs mer för att säkerställa att barn och unga som mår dåligt ska få hjälp mycket tidigare. Vi har genom åren lagt många förslag och drivit igenom det handlar om en utbyggd elevhälsa. Att det ska vara en miniminivå vad gäller elevhälsa på landets skolor, oavsett huvudman. Vi vill göra den digital så att man sänker tröskeln för barn och unga att snabbt få kontakt. Vi vill ha en statlig medfinansiering vad gäller brishjälptelefon som hjälper barn och unga dygnet runt. De behöver ha resurser för att långsiktigt klara sitt uppdrag. Sen behöver vi säkerställa att när man inte får tillräckligt hjälp och man hamnar i till specialistvården. Att det finns utbildad personal, sjuksköterskor läkare som kan ta emot barn och unga så att vi kortar köerna till BUP. För det är så många barn så många unga som mår så dåligt och allt för många funderar på att ta sitt liv och faktiskt också gör det. Mm. Och ni har ju haft inflytande genom januariavtalet och där blev det ju en del pengar till ungdomsmottagningar till barnpsykiatrin. Men köerna fortsätter ju att växa. Räcker det? Mm. Ja, det stämmer ju att vi har förhandlat fram, jag har ju suttit i de här rummen och förhandlat fram pengar till regionerna för att kunna korta köer till barn och ungdomspsykiatrin, alltså specialistvården. Men vi behöver göra mycket mer innan man hamnar där. Och därför så behöver man också säkerställa att man bygger ut elevhälsan. Att det mm. finns fler vuxna i skolan som kan ta om hand barn och ungas eh, problem och utmaningar. För Det börjar ju ofta med en lättare psykisk ohälsa. Mm. Det är också viktigt att säkerställa det jag tog upp inledningsvis. här. Att det är mer av digitala inslag för väldigt många barn. Inte minst under pandemin. Var hemma, var själva. Man är van vid att hantera chatt eller digitala kontakter. Norrtälje är en kommun som har jobbat väldigt bra med digital elevhälsa. Och det är ett sätt att nå barn och unga när de är själva och kunna söka kontakt. Det är ganska stigmatiserande att kliva över tröskeln, den fysiska tröskeln till kuratorn på skolan. Vi ska stanna lite i den riktiga elevhälsan, Eller den fysiska elevhälsan. Charlie går i sexan, hon mår dåligt. Den ansvariga kuratorn som jobbar på fem skolor har sammanlagt 1400 elever på de fem skolorna och hinner inte med. Enligt skollagen ska var elever ha tillgång till en skolkurator. Men vad det innebär det är faktiskt upp till var och en att tolka fritt. Behöver skollagen ändras? Ja, vi tycker att det är mycket tydligare ska framgå en miniminivå för elevhälsa i hela landet. Jag var med i Ångestpodden, alla partiledare har varit med där, som lyfte tjänstfull just elevhälsan runt om i landet. <laughs> och att det är för få utbildade personal, det är för dålig tillgänglighet, det är helt enkelt avgörande för att barn ska ta till sig kunskap, må bra och få godkända betyg. Att man får stöd och hjälp mycket tidigare än idag. Men avslutningsvis, helt kort när det gäller pengarna. För den här utredningen som kom om elevhälsan. Eh, den föreslog ett eh, tak på 400 elever per kurator. Och det här förslaget skulle kosta 850 miljoner kronor. Eh, ni la in 120 miljoner. så Det är ganska mycket pengar. Är ni beredda att satsa då? Ja, det är vi. Och I just den här poddintervjun så sa jag att jag stödjer det kravet. för att Vad det handlar om när vi ser de här alarmerande siffrorna det är elvaåringar alltså som tar sina liv. Och Så får det ju inte fortgå. Vi har ett jätteansvar i vuxenvärlden som föräldrar. givetvis. Civilsamhället och föreningslivet har ett jättestort viktigt ansvar att fånga upp barn och unga. Men skolan är ju en viktig arbetsmiljö för många barn och unga och då måste det vara enkelt att söka stöd och att få stöd och hjälp i tid. Tack, Annie löv. Nu ska det handla om svenskt försvar och närmare bestämt Nato. Med Norse ja, för med Den 24 februari i år invaderade Ryssland Ukraina och kastade omkull den nuvarande europeiska säkerhetsordningen. Drygt tre månader senare lämnade Sverige in sin ansökan om att få gå med i Nato. Eh, Nooshi Dadgostar, du sa att det här är ett mörkt och förhastat beslut. Varför går ni inte till val på att Sverige ska dra tillbaka sin ansökan? Men vi respekterar naturligtvis att det nu, efter att två partier har ändrat sina positioner under mandatperioden, finns en majoritet i Sveriges riksdag för att gå med i Nato. Och då kommer vi göra det bästa, det bästa av situationen. Jag tycker det är väldigt bra att vi nu till exempel rustar upp svenskt försvar. Vi ska nu bygga upp hela vårt totalförsvar. Och det är ju någonting som egentligen vi har tyckt länge och, och tycker det är en bra utveckling. Ni kräver ju platser i regeringen om er sida blir större efter valet. Och Den regeringen kommer då bli ansvarig för att ro Sveriges NATO-medlemskap i hamn. Hur stort kommer ert engagemang att bli för den uppgiften? Ja, men mycket stort naturligtvis. Vi ska ju se till att det här blir så bra som möjligt för svenska folket. Vi ska se till att våra grundlagar och lagar respekteras i den här processen och vi ska trygga svenska folket. Och Det är därför jag tycker att liksom allt det, alla de beslut vi har fattat hittills under det här året har ju vi också stått bakom. Att vi nu ska så att säga, förstärka försvaret. Värnplikten kommer ju bli en resa som vi gör nu under den här mandatperioden. Det är mycket lättare att ta bort värnplikten än att återupprätta den och se till att unga människor nu gör sin till exempel. Det ska ju vara ett folkförsvar tycker vi för svenska folket med svenska folket. Okej okay, men om man tittar på det här med, Sverige har ju konstaterat att det finns inte något stopp för vapenexport till Turkiet. Kan ni sitta en regering som exporterar vapen till Turkiet? Det får vi naturligtvis diskutera. Alla de här frågorna kommer vi att behöva diskutera framöver. Men vi tycker att det är en bra grundhållning att man inte skickar vapen till länder som ska eller planerar att eh, genomföra anfallskrig. Anfallskrig är det värsta brottet mot folkrätten. Så inget tydligt besked här. Sverige har ju också gjort upp med Turkiet att vi ska samarbeta om terrorismbekämpning med dem. Men ni i Vänsterpartiet ni har ett kongressbeslut att verka för att häva terrorstämpeln från den kurdiska organisationen PKK som Turkiet då, å andra sidan är väldigt måna om att vi bistår dem att, att motarbeta. Kommer ni att driva det här efter valet? Men Det har ju att göra med att Europadomstolen har sagt att de inte juridiskt sett passar på en sån här lista. Det har ju inte någonting att göra med vår våran inställning till den organisationen. Vi är ju bekymrade över att Vänsterpartiet och Socialdemokraternas systerparti i Turkiet, HDP deras medlemmar och för detta partiledare, till exempel, är fängslade. En fråga handlar... om det här med PKK. Ni, Lorena Delgado Varas, som sitter i Vänsterpartiets partistyrelse hon sa i somras till Aftonbladet att PKK inte är en terrororganisation utan en motståndsrörelse som har en demokratisk och feministisk organisation. Ja, men alltså, den, anledningen till att Europadomstolen har landat i att de inte tillhör så att säga, den här listan är ju för att de juridiskt förmodligen inte gör det. De har ju bedömt den frågan och därför landar vi på det. Det betyder inte att vi har något samarbete eller stöd i förhållande till den här organisationen. Utan det är ju en uppfattning som är väldigt bred och den är liksom stött av en domstol. Så ni kan stödja Turkiets linje där då i princip? Alltså, vi tycker att det finns stora problem med Turkiet. Det är inte en demokrati. Vi kan inte eh, lita helt och hållet på deras underrättelseuppgifter. Allt det här behöver ju regeringen redogöra för vad det är de tänker sig att det här avtalet innebär. Men jag vill också säga att nästa mandatperiod kommer det också bli viktigt att vi rustar upp vårt totalförsvar att vi tar kontroll över vår energiförsörjning att vi bygger upp beredskapslager Alltså att bygga upp totalförsvaret det är en resa som är att förstärka Sverige liksom under de här fyra åren på ett väldigt robust sätt. Och Det kommer också att ta mycket kraft. Tack så mycket för det, Norsi Dadgustar. Och Dadgostar. Ja, då blir det pausen lite stund. Ja, och Då kan vi passa på att påminna om att ni kan ställa frågor till statsvetaren Jenny Madestam på tv4.se. Mm, och Efter pausen Jimmy Åkesson om integration. Vi är strax tillbaka. Välkomna tillbaka till Utfrågningen. Nu står Jimmy Åkesson på tur och ämnet är integration. Sverigedemokraterna går i år för första gången till val med ett program för integration. Ja, och Jimmy Åkesson, om man tittar på era förslag så är det några som skiljer sig från alla andras. Ni vill till exempel avskaffa alla subventionerade anställningar som just syftar till att underlätta för nya länder att just etablera sig på arbetsmarknaden. Varför då? Ja, de syftar till det, men syftet uppnås inte. Det leder inte till riktiga jobb. Däremot kostar det enorma pengar per då jobb. Så att Det är ett skäl så gott som något att inte fortsätta med den typen av politik där vi öser pengar över problem och hoppas att det ska lösa någonting. Det har det inte gjort sedan 90-talet och det kommer inte göra det nästa mandatperiod heller. Okej, okay, men i alla grupper finns människor som inte klarar de krav som arbetsmarknaden ställer upp. Vad ska hända med dem om ni tar bort stöden? Hur ja, ni? Men vi menar ju att man måste ju knyta förmåner, bidrag, välfärd till i första hand till medborgarskapet. Det vill säga att är du inte medborgare så har du heller inte full tillgång till hela välfärden, till alla förmåner, till alla bidrag. Sen måste man ju utreda då detaljerna i det. Men vi har ju presenterat att det här är vår liksom grundsyn på saker och ting. Eh, sen är det klart att man ska kunna kvalificera sig in i de systemen om man till exempel då arbetar och betalar skatt. Då ska man såklart också få en del av den skatt man betalar in. Dels är det rättvist mot människor som har arbetat och sliter i det här landet. Men det är också en viktig integrationsåtgärd att vi ställer krav på människor. att Vill man bli en del av det här landet, vill man ha tillgång till alla våra system då måste man anstränga sig. Man kan inte förvänta sig att man kan leva här på bidrag och utan att kunna språket eller utan att ens anstränga sig och ändå fullt ut få tillgång till allting. Mm. Men om vi tar då en, ni talar ju om att bli anställningsbar. Det är ett uttryck ni använder. Och Om man tar en, en, en framgångsrik invandrad man eh, som är assimilerad enligt liksom era krav då, så Tittar man då på undersökningen igen så finns det de där man jämför då med lika framgångsrika män med mer nordiska namn. Då, så får inte de svar av rekryterare på sina jobbansökningar i samma utsträckning som någon då som heter ett, ett svenskt eller ett nordiskt namn. Och fördomarna står ju enligt den här forskningen då, i vägen även fast man har gjort sig anställningsbar. Vad ska man göra då? Jag vet ju att det finns en sån diskussion om att det skulle förekomma någon så här omfattande diskriminering av människor på etnisk grund, till exempel i Sverige. Jag är inte så säker på att det är så utbrett. Vi vet att den upplevda diskrimineringen är väldigt utbredd. Men här många som, har de inte fått svar. Liksom. De får det är inte ens komma till många som upplever sig diskriminerade till exempel på grund av det här. Då. Men tittar man sen på hur många som faktiskt döms till exempel för diskriminering så är det ju försvinnande få. Jag tror inte att svenska arbetsgivare generellt är särskilt rasistiska. Jag tror inte att man medvetet diskriminerar. Däremot så kan man ändå hysa viss förståelse för arbetsgivare att om man anställer människor från en annan del av världen eh, som inte kanske kan språket, som inte har samma syn på vad som är rätt och fel eh, som inte har samma grundläggande normer och värderingar att det då kan upplevas som att det kan skapa mer problem på arbetsplatsen. Och Då kanske man väljer att inte anställa en sån person. Alltså social kompetens är ju också en viktig del för den enskilda företagare som ju ändå riskerar då kanske hela sitt företag på en enda anställning. Anställer man då fel person så är det en oerhörd risk. Naturligtvis. Men om man då väljer att inte anställa den här invandrade mannen då är inte det diskriminering, utan det är något annat enligt dig? Då. Nej, jag menar att alltså, olaga diskriminering ska ju inte förekomma. Naturligtvis. Men jag menar att jag tror att den upplevda diskrimineringen är större än den mm. faktiska. Det men du, du sa man... just att folk tvekar att anställa vissa ja, personer. Jag uttrycker också viss förståelse för att man kanske drar sig för att anställa en person som inte kan språket tillräckligt bra som kanske har helt andra värderingar än vad vi normalt sett har i det här landet. Eh, synen på vad som är rätt och fel och så vidare. Och då, då måste, det måste man också ha med sig. här. Jag tror inte att det bygger på rasism utan det bygger på att man är mån om det livsverk man kanske har byggt upp. Det här exemplet tror jag handlade om lite annat. Men vi går vidare. tycker jag. För De som då eh, tvingas leva till exempel på försörjningsstöd också, det som förkallades för socialbidrag, vill ni också ska ha arbetsplikt. Men det gäller de då som har integrationsbehov. Och vad, vem ska avgöra då vem som har integrationsbehov och inte? Ja, alltså, om jag får bestämma så ser jag gärna en arbetsplikt generellt för försörjningsstöd. Mm. Det innebär att man står till förfogande för då kommunen att utföra vissa sysslor som annars inte blir utförda. Till exempel att man krattar rabatter eller att man rensar på stränder. Eller man kanske kan agera trygghetsvärd på, på gator och så i sin stad. Lite beroende på vilka behov som finns. Jag tycker det är rimligt. Danmark har ju gått i den riktningen. Och Vi tycker att man bör göra det i Sverige också. Idag kan man ju ställa krav på plik, alltså sysselsättningsplikt. Och Då handlar det om att läsa svenska, till exempel, alltså SFI och en del andra saker. Vi vill ju utvidga det till att också innebära samhällsnyttiga tjänster. Så det gäller inte bara de med integrationsbehov? Nej, det gäller alla. Såklart. Okay. Men sen är det ju dock tyvärr så att väldigt många, en försvinnande stor del av dem som ha socialbidrag eller försörjningsstöd idag har ju just utrikes bakgrund. Men ni vill ju också ha en integrationspolitisk bortre gräns. Och ni tänker er, som vi förstår det, då, att när folk eh, då inte anpassar sig inte assimilerar sig och inte får arbete och når den här gränsen då ska de hem, till sina hemländer. Hur ska det här urvalet och den här processen gå till? Ja, Det där är ju en väldigt märklig tolkning. Alltså okay, här, det står den, i ert program att det, det finns inte en bortre du, gräns. Ja, det står det däremot. Ja. Men det, jag tror inte att man kan sätta en skatt bortre gräns, utan det är ett uttryck för att samhället måste... Det måste finnas någon gräns där samhället faktiskt reagerar. Det vill säga att du kan inte leva i Sverige år efter år efter år utan att på något sätt anstränga dig. Utan att integrationsansvaret är i första hand ett eget ansvar, menar jag. Alltså integrationen fungerade bättre i Sverige innan vi hade integrationspolitik. Vi måste kunna ställa krav på människor. Kan du ändå utveckla det här med att de ska, de, den där bortre gränsen? Vad är det som ska hända? För Jag tror folk kanske undrar när man når den där gränsen? Som, du själv ja, som, som jag sa, det finns ingen skarp gräns. Utan det här är ett uttryck för att det måste finnas någon form av gräns där man inte längre får tillgång till... Det är ingen skarp gräns, men det är en form av gräns? Till... Ja, och jag kan inte sätta den gränsen. Utan allting, precis som all annan lagstiftning, det måste utredas. Det vi pratar om är inte att skicka hem människor. Det vi pratar om är ju när går gränsen för vilka bidrag du kan få, vilka förmåner du ska ha, vilken del av välfärden du har tillgång till. Kommer det då finnas en grupp som kommer finnas, att de kommer inte har jobb, de kommer inte ha några bidrag och bara vara här då? Eller? Var... Förhoppningsvis inte. Utan de allra flesta menar jag, om man får krav på sig för att kunna få vissa förmåner, vissa delar av, del av samhället erbjuder, då kommer man ju att anstränga sig. Nu behöver man inte göra det. Och väldigt Många kommer ju till Sverige, just inte för att jobba eller bidra utan för att få del av välfärden. Och så ska man inte kunna göra. Tack, Då var det Dags för ett nytt raka besked. Vi ska fråga om ersättningen till en vuxen asylsökande som varit samma belopp sedan 1994 och ligger på 71 kronor. Och vi börjar med Ebba Busch och frågan lyder Bör den dagliga ersättningen för asylsökande höjas? Öppabors. Nej, det här ska ju gälla under en väldigt kort tid när man får sin ansökan behandlad. Och är det så att man är har rest genom andra länder då ska man ju egentligen inte söka asyl i Sverige, då borde man lämna in sin ansökan någon annanstans. Och då är inte den här ersättningen ett problem om det är under en kort tid. Sen ska man snabbt in få ha fått ett besked. Då gäller andra ersättningar. Och då bör de... Det är krav på att man deltar i språkundervisning och i samhällskunskap och att man snabbt ges en möjlighet att komma in på den svenska arbetsmarknaden. Annie Lööf. Ja, det säger sig självt att man behöver se över Dagsersättningen för asylsökande. Den har legat på exakt samma kronnivå i 30 år och priserna har utvecklats sedan dess. Så vi är redo att se över den ersättningen. Men det är ju viktigt att säkerställa att vi ligger på ungefär samma nivå som andra jämförbara länder i EU. Nej, men jag instämmer i det att det är klart att man måste höja den precis som alla andra ersättningar och eh, bidrag. Så att säga. Efter en tid så behöver man ju fylla på för att det ska kunna, eh, man ska kunna inhandla ungefär samma saker. Och Det handlar i grund och botten om att människor snabbare ska kunna integreras. Vi behöver ta kontroll över svensk integration och man ska snabbt liksom komma in. Man ska inte tidigt hamna i en situation där man blir utnyttjad av andra människor eller behöver göra konstiga saker för sin överlevnad. Jimmy Åkesson. Nej, vi ser inget sånt behov. Däremot så kan det vara så att kostnader då vältas över på kommunerna. Då måste staten ta ett större ansvar. Men, men alltså, människor som kommer hit som asylsökande de är ju inte här för att integreras eller för att bli en del av samhället. utan De är ju här för att få då ett tillfälligt skydd undan någon konflikt eller undan förföljelse på något sätt. Och Då ska vi erbjuda dem grundläggande behov och ingenting mer. Tack så mycket för det. Allesammans. Och Turen har nu kommit till Kristdemokraternas Ebba Bors att ge svar på tal om privatekonomi. Ja, för Vi ska prata om familjen, den viktigaste formen av gemenskap som samhället vilar på, enligt Kristdemokraterna. Så ligger det till. Och ni vill ju införa en ny möjlighet för Sveriges småbarnsföräldrar att vara hemma länge med sina barn. Den här så kallade barnomsorgspengen på 6 000 kronor per barn mellan ett och tre år. Och Vi är lite nyfikna på hur den här ska fungera. Ja, Tydligt besked inför valet och vår prioritering inför kommande år i regeringsställning om vi får chansen. Det är att möjliggöra en barnomsorgspeng där man både då kan ta hand om sina egna barn och andras barn. det vill säga Vi vill inte införa och kommer inte prioritera något slags vårdnadsbidrag. Men däremot möjliggöra för fler familjedag hem medan barnen är små och alla de barn som inte är redo för större barngrupper. Samtidigt som vi istället prioriterar då en friare föräldraförsäkring och att lägga mer pengar på att minska storleken på barngrupperna. Viktigt för framförallt de kvinnor som jobbar i barnomsorgen men också alla föräldrar som behöver barnomsorg. Vi tycker det här har blivit lite otydligt vad det här förslaget går ut på. Eftersom ni har gjort om det. Och sen men nu i, i, blev det ändå ganska tydligt man säga. Och då undrar vi så här... Eh, om man då orkar skaffa två barn efter varandra och ovanpå det om vi nu har förstått det här- att orkar passa, klarar av att passa till exempel grannens och syrans barn är det då möjligt att få ut 24 000 i månaden eller mer? Nej. Eller hur funkar det? Då är beskedet att det kommer vi behöva utreda. Och Det här behöver ju ligga i linje med det familjedaghemsupplägg- som finns. finns idag. Och det finns ju vissa riktlinjer för redan idag. De kommer vi utgå ifrån. Men här får man titta på hur man kan förstå stärka det och underlätta det, därför att det är väldigt krångligt i, i många kommuner. Eh, även om det skulle kunna vara en bra lösning för många barn inte minst när de är mindre. Men det stora problemet för väldigt många barnfamiljer nu det är att det har blivit så otroligt dyrt att vara svensk och att det är så många nu som barnfamiljer som riskerar att hamna hos Kronofogden på grund av skenande elpriser och drivmedelspriser. Och där borde den stora diskussionen kring privatekonomi för att just stärka våra familjer ligga i det här läget. Mm. Vi, vi, vi håller fast i pengar. Det kan intressera många som har sina barn och vill vara hemma mer och mer. Jag undrar, för det finns ju något som heter pedagogisk omsorg redan. Och där finns det en massa krav som ställs i skollagen på hur, hur det ska gå till och vilka regler som ska följas. Och sådär. Är det här en ersättning för det eller är det liksom en ny omsorgsform då, med lite lägre krav på hur det ska gå till? Det är det vi kan tänka oss att utreda. Eh, och, och då är det, så här, det finns ju krav på utbildning, lokaler, det, det pedagogiskt innehåll. Och det, ni, ni vill skala ner på det här. och, och då göra det lika för alla som har pedagogisk omsorg? Det vill säga något kanske tillbaka till det här systemet med dagmamma om jag förstår det rätt, som fanns förr i tiden? Är det så ni tänker? Ja, vi tror att det skulle kunna finnas liknande åt det hållet. Finnas en stor, stor efterfrågan och framförallt också avlastning av utav, utav förskolan, framförallt för, för de yngre. barnen. Eh, därför att det är många barn vars... Eh, möjlighet till utveckling och inlärning längre fram påverkas av att man inte hamnar i en tillräckligt trygg miljö när man är liten. och att det behöver finnas Vi behöver se att barn är olika, familjer är olika. Mm. Men Om man nu passar någon annans barn, hur säkrar man att det är tillräckligt, att det är bra kvalitet på den här omsorgen? Som sagt, det har funnits system för det här förut. Det finns system delvis för det idag och det är någonting som vi är beredda att utreda och titta på. Men desto det gungar verkligen under marken på så många barnfamiljer nu för att man inte vet hur man ska betala elräkningarna. Jag tycker jag har gett besked i de här frågorna men svenska barnfamiljer behöver veta vad som händer med deras elräkningar. framöver. Och därför är vårt viktigaste besked nu, för att just avlasta barnfamiljerna det är ett högkostnadsskydd. Det är fyra nystartspartier överens om från 1 november. Och jag, och jag tror att väldigt många behöver veta och räkna på om man har råd med fyra år till med Magdapriser. Då kan man gå in på mm. magdapriser.se och läsa om detta. Nu, nu har du, nu har har du råd fått råd prata om något helt säcken, annat. Vi tycker ju inte riktigt att du har gett besked om Aj, det här. Vi jag välkomnar jag gett, klara, klara att du har gjort klart det här. Men vi ställer ändå frågan därför att när man pratar om de här ganska höga ersättningarna som ni erbjuder så kvarstår ju ändå frågan om de riskerar att låsa in kvinnor i hemmet. Det är en ganska hög ersättning du pratar om. här. Jag tycker att Det är en tråkig inställning att det bara skulle vara kvinnor som vill då vara dagbarnvårdare, till exempel, eller familjedaghem. Och om man talar särskilt om utrikes födda kvinnor ser du någon risk där, att man, om man har svårt, en svag förankring på arbetsmarknaden, att man väljer det här istället och blir... Kvar i hemmet. Men Där har vi andra förslag som faktiskt handlar om att säkerställa att alla kommer ut på arbetsmarknaden, lär sig språket. Eh, och där kan det ju till exempel vara aktuellt med SFI med baby. Till exempel. Eller att man också ställer krav på att det faktiskt blir obligatoriskt med förskola om man då kommer ifrån en familj som har svag anknytning till Sverige i övrigt. För de behöver barnen som kommer ifrån hem där man inte pratar svenska. De behöver komma till förskolor där man pratar svenska. Mm. Men jag tycker att där kan man vara tydlig med att det finns en skillnad i integration och beroende på hur stark koppling man har att man då behöver ha olika barnomsorgsupplägg. Men jag tycker att det är ett svaghetsbevis att vi inte ändå kan få ge besked vi kommer att om prata det som skulle om... göra störst skillnad för finns till rika tillfällen framöver. att prata om detta i tv. Till exempel vår partiledardebatt senare ja. i veckan. Jag vill säga att I de här sammanhangen pratar man också om flerbarnstillägget. Ska flerbarnstillägget vara kvar? Ja, men vi är beredda att, att se över det. och Man skulle kunna tänka sig att man sätter en gräns för, för antal barn. Eh, och det här handlar ju om att hitta en balans mellan tiden då man av olika anledningar inte är fullt ut etablerad har ett arbete och är självförsörjande eh, och den hjälp man behöver få under en kort period förhoppningsvis eh, och att vi inte har ersättningar som gör att man hellre går plus på att vara hemma. Vi har ju ett enormt utbrett systematiskt fusk med våra välfärd System, och det håller inte. Men undrar man om man har råd den kommande vintern... Så, så bör tackar man gå vi för det beskedet och går från barnomsorgen till skolan. för Nu är det Centerpartiets Annie Lööfs tur. Ja, och de fyra stora skolkoncernerna har de senaste åren gjort 4,6 miljarder i vinst. Kan du förklara sambandet mellan den vinsten och kvaliteten i barnens skolgång? Nej, det kan man nog inte överlag på det sättet. Men vi vet ju att de flesta av de skolorna ni tar upp de skolenheterna levererar väldigt hög kvalitet. De är populära. Det är många som vill att deras barn ska gå i de här skolorna. Det är många lärare som söker sig dit för att arbeta där. Och jag vaknar inte upp varje morgon och tänker på vinstfrågan utan för mig handlar det om att vi ska ha skolor i hela landet som är likvärdiga med väldigt höga kvalitetskrav. Men också där vi fyller klassrummen med både kunskap, eh, sugna elever och pedagogiska lärare. Där borde ju skolfrågorna verkligen handla. Och likvärdigheten är ju en viktig fråga. Och ni i Centerpartiet ni har ju varit tydliga med att vi ska inte ske på en enda elevs bekostnad. Hur tycker du att det funkar idag? Får alla elever det de behöver för att klara skolan? Ska vi vara ärliga så vet vi faktiskt inte riktigt det. Och det är ju därför Centerpartiet har lagt en lång rad av reformer som vi vill genomföra nästa mandatperiod. Bland annat så vill vi ställa nationella kvalitetskriterier. Det handlar till exempel då om behöriga lärare, tillgång till elevhälsa tillgång till skolgård och liknande. Men det handlar också om en mycket skarpare ägar och ledningsprövning. Utöver det vill vi se över skolpengsystemet så att till exempel landsbygdsskolor får större möjlighet att kunna Eh, klara sitt uppdrag. Men vi behöver också reformera skolvalet och göra det mer rättvist och aktivt, eh, obligatoriskt för alla. Så att vi har många förslag som vi vill göra förändringar i för att just få en likvärdig skola, men där vi slår vakt om det viktiga, nämligen föräldrar och barns möjlighet att välja sin förskola eller sin skola. Men om vi talar just om, om de här kraven, vad är skälet till att just friskolorna behöver ökade krav på sig? Nej, det är ju alla skolor. Mm. Det är ju alla skolor, oavsett huvudmän som ska leva upp till samma kvalitetskriterier. Och eh, som står under samma tillsyn och som ska klara ägar och ledningsprövningar. Eh, jag tror inte det är något parti i Sveriges riksdag som eh, driver en politik för giriga ägare, för betygsinflation eller för dålig kvalitet. Utan vi är ju egentligen överens brett över blockgränsen av höga kvalitetskriterier, skarp tillsyn, bibehållen valfrihet, reformering av kö och skolpengsystemet. Här borde vi verkligen göra gemensam sak efter valet och göra de nödvändiga förändringar för skolan som jag tror många vill se. Men de här kvalitetskraven då som du tar upp. Vilken detaljnivå ska de vara på? Det finns ju redan i skollagen ganska allmänt hållna, men dock kvalitetskrav. Ska det bli mer detaljerat? Är det tanken? Ja, men Jag tror att det behöver vara mycket tydligare. Sen så är det ju givetvis upp till varje skola. att ibland Man kan lösa det på olika sätt. Äh, är man en mindre skola i Norrlands inland till exempel så är det ju svårt att uppfylla allting. Men då kan det finnas distanslösningar och olika former av mobila delar som gör att man ändå kan leva upp till kvalitetskriterierna. Men det är rimligt att sätta nationella kvalitetskrav som kanske handlar då om andelen behöriga lärare, för att ta ett tydligt exempel. Mm. Eller det vi tog upp tidigare om elevhälsa, tillgång till sjuk, skolsköterska eller kurator. Kan ni reglera bibliotek, gympasalar? Ja, det är också rimligt. Vi har ju sett exempel på vissa fristående skolor eh, som eh, inte har haft tillgång till just gympasalar i den utsträckning som man kan kräva för att kunna leva upp till, till läroplan och skolplan, så att, eller skollag. Så att det är viktigt att man har Tydliga kvalitetskrav, skarp tillsyn. De som sköter sig har inga problem att de går med överskott. De som inte sköter sig ska inte få dela ut vinst och de ska heller inte få fortsätta bedriva sin verksamhet. Så vi måste styra upp och rensa upp inom skolans värld och säkerställa att kommunala såväl som fristående aktörer levererar det de ska, nämligen kunskap och lärande till våra barn. Mm. Jag Tror du att det här, Om du har de här kraven, blir det då svårare att göra vinst för de skolor som gör det? Är det så ni tänker? Ja, det är klart att har man högre kvalitetskrav idag, än idag och det gäller lika för alla, både kommuner och fristående, ja, då måste ju en väldigt stor del av skolpengen, som vi redan gör idag läggas på skolans innehåll och verksamheten. Eh, så att det är klart att eh, ju högre kvalitetskrav och tydligare de är, desto mindre blir det ju överskott. Men, ska jag säga, jag är liberal. Eh, jag står upp för möjligheten att bedriva skola inom olika former av verksamheter. Och ta då den pedagog som har arbetat inom kommunen som tar steget och starta sin egen förskola eller fristående skola tillsammans med en kollega, lägger in egna privata medel, driver denna under 7, 8, 10 år, inte tar ut någonting, investerar allting i verksamheten. Det är klart att den personen efter ett tag ska få möjligheten att om man lever upp till kvalitetskriterierna skapat jobb till många, se till att barnen har en trygg skolmiljö möjligheten att plocka ut ett överskott som man är berättigad till givet de egna insatser man har satt in i början. Mm. Om du då bildar regering med Magdalena Andersson efter valet så går ju hon till val på att stoppa vinsterna. Kommer du att stoppa henne? Det gjorde hon ju även förra valet och valet innan dess. Och jag har varit väldigt tydlig med att det finns ingen vänstermajoritet vänster i riksdagen. utan Det finns däremot en bred majoritet för det vi har pratat om nu. Skärpta kvalitetskrav, se över skolpeng och kösystem. Förstärk ägar och ledningsprövningen. säkerställa att det finns en ökad likvärdighet i hela landet. Om man istället för att skriva valafix-slogans som man gör nu från vänsterhåll och istället lyssna på vad en majoritet i riksdagen tycker. Då kan vi gemensamt mm. över blockgränsen göra nödvändiga och viktiga förändringar oh, för Sverige. Tror du att du kan få till en uppgörelse just med Magdalena Andersson om detta? Får du med henne på det? Ja, men det tror jag. Eh, då tar har ju varit... vi det som ett besked? Eh, Nej, men det ska man inte här. säga. för Jag tycker inte det ska vara så ultimativt. Men... Jag tror att det är viktigt att oavsett vem som blir statsminister efter valet så måste man vara lyhörd för vad en majoritet tycker. Mm. Och ja, man har hittat uppgörelse inom Nato och försvaret under covid till exempel. Och skolan är verkligen ett område vi behöver enas om brett. Och då kan man inte stå där i sin skyttegrav på vänstersidan och driva på utan ha respekt för att det finns en majoritet för förändring. Kanske inte precis som man vill men den majoriteten skulle göra nödvändiga förändringar som stärker svensk skola. Tack, Tack. Annie Lööf. Och efter pausen ska vi prata brott och straff med Nooshi Och Vi ska också ta reda på vad våra partiledare tycker om att legalisera cannabis. Jenny. Ja. Vi tar också del av en färsk opinionssammanvägning och talar om vad som händer efter valet. Då är det den stora frågan vem kan tänka sig att regera med vem. Vi är strax tillbaka. Välkomna tillbaka. Turen har nu kommit till Vänsterpartiets Norsi Dadgostar och det handlar om lag och ordning. Debatten om gängvåldet och skjutningarna har stort fokus på hårdare straff, men alla delar inte uppfattningen att längre straff är den bästa metoden att bekämpa brottsligheten. Eh, Norse Dadgostar, hur ser ditt eh, parti på riskerna med eh, att skärpa straffen för brott som begås av gängkriminella? Nej, men vi tycker att man ska ha hårda straff. Framförallt måste man ju klara upp brotten. Idag var det familjer som gick ut på en fredagkväll och skulle köpa tacos och läsk i Malmö och fick springa ut från gallerian på grund av att människor sköt. Och vi hade det här som vi har pratat om under kvällen också. En, en mamma, en ung mamma som är ute med sitt femåriga barn som blir skjuten rakt i magen på en lekplats. Så det är helt oacceptabelt. Det, det kommer inte... Det kan inte vi fortsätta ha i Sverige. Och vi ska självklart ha höga straff för detta. Det är ju försök till mord. Det är ju det högsta, så att säga. Det är det är värsta man kan göra mot en människa. Mm. Hur mycket vill ni höja straffen för gängkriminella? Ja, det beror ju på vilka handlingar man utför. så att säga. Jo, men alltså, det är klart... Flera här vill ju dubbla straffen för gängkriminella. Ja, men alltså, dödsskjutningar, mm. att döda en människa, det ska vara livstid för det. Mm. Det mm. Ska det... straffet dubblas? Om, om Det är det begås svårt att dubbla gäng... ett livstidsstraff. Ja. Svar på frågan är, så att säga, behöver vi göra fler saker än att ha livstidsstraffet? Dels behöver vi klara upp de här brotten. 70, över 70 procent av brotten klaras inte upp. Det är det som jag tror är väldigt allvarligt. Där vill vi skjuta till mer resurser till polismyndigheterna för att kunna göra de här utredningarna på ett bättre sätt. Där vi kan få till bättre kompetens, där den tekniska bevisningen går att så så här, eh, tas fram snabbare, där vi kan använda olika typer av tekniker för att kunna lösa de här brotten. För många brott löses inte. Det är ett mycket allvarligt läge att det finns straffrihet för sju av tio brott idag. Mm. Nummer två det är att om inte politiker i Sverige förstår att det här handlar om pengar och narkotika, då kommer vi aldrig lösa de här brotten. Mm. Det här är ett krig om narkotikamarknaden och alla som köper narkotika finansierar gängkriminaliteten. Där behöver vi sätta in stöten. Ni pratar också om förebyggande arbete. Och ett förebyggande arbete tänkte vi tala om nu. För I er motion just om gängbrotten så kan man läsa om hur, eh, ni skriver om hur unga män dras till gängkriminalitet och miljöer som hyllar den aggressiva maskuliniteten. Män som hyllar krig, blod, blod, våld och som ser kvinnor som underlägsna varelser. Hur viktig är mansnormen som förklaring till skjutningarna? Men det är klart att det framförallt är unga pojkar som begår de här brotten och eh, lite äldre pojkar. Så att säga. Det är framförallt män som gör detta. Det är klart att det är de vi behöver ha koll på. Eh, tjejer eh, reagerar och agerar på ett annat sätt. Det är framförallt eh, en väldigt manlig miljö detta är i. Och när det gäller rekrytering, så att säga, för problemet idag är ju att även om vi plockar in en person in i fängelse så dyker det upp en ny. Det behöver vi ju stoppa naturligtvis genom stora satsningar på skolan, på socialtjänst, på barn och ungdomspsykiatri på att se till att det finns bostäder att barnens föräldrar har jobb att gå till. Det är klart att bygger man ett ska säga, amerikaniserat samhälle Skapar vi misär, stora ekonomiska klyftor då får vi en amerikaniserad brottsstatistik. Det är liksom fakta. Mm. Men hur vill du jobba med den här mansnormen då? Nej, men Det handlar ju om att i skolan, och det säger ju polismyndigheten själva ser vi unga killar som tidigt bryter mot normer i ett klassrum. man vara väldigt uppmärksam på det. Alltså om det är nio 10 åringar det är, där, det är mellanstadiet polis, socialtjänstlärare måste vara Uh, uppmärksamma. Mm. Och det handlar inte om att det är skolan som ska göra allt. eller någonting. Men där märker man att den här normbrytande attityden existerar och då måste man tidigt gripa in för att förhindra att de går in i, i brottslighet. Det görs ju kartläggningar, både Brottsförebyggande rådet och eh, Dagens Nyheter har, har gjort kartläggningar var de här gärningsmännen inblandade i skjutningarna har för bakgrund. Och majoriteten ska då ha invandrarbakgrund. Finns det en mansnorm kopplad till ursprung, enligt er? Det är nog väl belagt att det handlar om socioekonomiska faktorer. Brottslighet, så att säga, i hela världen. Eh, och att människor kommer så att säga, eh, som flyktingar eller som invandrare kan ju göra att man så att säga, inte har etablerat sig i samhället och då blir man socioekonomiskt utsatt. Det är väldigt dåligt, eh, tror jag. Utan vi behöver ju se till att hjälpa in människor snabbt. Det är därför jag vill ta kontroll över integrationen. Se till att människor väldigt snabbt kommer in i jobb, bostäder att till exempel återkommunalisera SFI och inte låta privata aktörer bara ha hand om det. Vi behöver liksom ta kontroll över hela den processen så att människor snabbt kommer in i jobb och får jobb och försörjning. Jag tänkte också prata om en helt annan sak. Ni talar ju återkommande om vapenamnestier för att minska antalet illegala vapen, vapenbrott. Då. Och vid den här senaste amnestin, 2018, eh, så lämnades ungefär 12 000 vapen in. Jag var själv där och tittade. Det var ju företrädesvis farfars gamla musköter som låg i de där mm. lådorna. Eh, alltså, hur ska en vapenamnesti stoppa den grova kriminaliteten? Nej, men det är ju inte det som är huvudreformen. så att säga. Det är klart att man någon gång kan hoppas på åtminstone, att man får in ett vapen. Det kan vi inte veta som kunde ha använts på ett fruktansvärt sätt. Men vi vill skärpa vapenlagstiftningen. Vi vet ju att det i den kriminella miljön används startpistoler som man fraktar in så att säga, till Sverige, olika delar av de här vapnena. Man sätter ihop dem i Sverige. Det finns ju väldigt utstuderade sätt att jobba på. Och där saknar vi lagstiftning. Mm. Vi behöver kriminalisera alla delar i den här införseln av vapen. och Framförallt är ju för oss tullen oerhört viktig. Att inte den här regeringen gav tillräckligt mycket pengar till tullen det som de äskade, det kan inte vi begripa. Vi behöver anställa många fler tulltjänstemän som kontrollerar många fler lastbilar och bilar framförallt i den södra gränsen. Vi får tacka där Ja, och Fler raka besked nu. Jimmy Åkesson är först ut att svara på frågan. Ska bruket av cannabis legaliseras? Ett rakt besked? Nej, det ska det inte. Vi behöver knacka mindre i det här landet, inte mer. Jag tycker att Det finns en oroväckande attitydsutveckling, Det minst bland yngre idag, som inte är särskilt välkommen. Vi vill att ju de gör det möjligt med slumpmässiga narkotikatest till exempel i skolor. Eh, tillåta narkotikahundar i skolor för att komma åt det här. Också för att avlasta de som är utsatta för grupptryck. Vet man att man kan bli testad nästa dag så har man också en anledning att säga nej. Och Det tycker vi är en viktig sak. Ebba Bors. Alltså, Sverige har så otroligt mycket och svåra problem. Med rekord i skjutningar, rekord i vårdköer, rekord i el och drivmedelspriser. Men vi har också en väldigt hög andel knark i vårt samhälle. och Det behöver vi ha mindre utav, inte mer utav, de kommande åren. Då frågar vi Annie Lööf, samma sak. Nej, vill inte legalisera cannabis. Då Nej, alltså de som köper narkotika idag, de finansierar gängkriminaliteten. Så det ska vi minska ner så mycket som möjligt. Är man beroende och påträffas man så att säga, med narkotika i blodet, då tycker vi att man ska få hjälp och stöd omedelbart. Beroendevården är idag underfinansierad. Vi behöver satsa mycket mer på det och underlätta för människor att bli av med sitt narkotikaberoende. Tack så mycket för det. Nu är det dags att tala om det som händer efter eh, valdagen och chansen att bilda regering. Ja, för På söndag har vi ett resultat, men ni ska redan nu få chansen att ge väljarna besked om hur ni tänker kring regeringsbildningen. Och vi använder då den senaste sammanvägda opinionsmätningen som vi idag publicerar från Göteborgs universitet. Eh, och som ni ser här nu så har ju Sverigedemokraterna växt även i sammanvägningen och blivit näst största parti. Eh, och det regeringsalternativ som står till höger eh, ingår ju de i. Vi ser också att de två små partierna, eh, Miljöparti och Liberalerna ligger en bit ifrån 4-procentsspärren. Om vi tittar på mandatfördelningen vad det skulle bli för mandatfördelning i riksdagen om just det här blev verklighet ja, då skulle då det högeralternativet få något färre mandat än partierna som är på den andra sidan. Och nu ska vi säga att det kommer ju flera mätningar där det här ser annorlunda ut. och Det är ju dagsmätningar, men vi väljer att hålla oss till de här lite längre linjerna. när vi presenterar detta. Men Jimmy Åkesson, om vi skulle utgå från att högersidan tar hem den här mandatfördelningen och Sverigedemokraterna blir näst största parti kommer du att släppa fram Ulf Kristersson som statsminister? Och så tittar man på det här så är det väldigt uppenbart att varje röst räknas. Det är alltså tu några tusental röster det handlar om. och Det tycker jag är det viktigaste. Att ha sagt här. sagt Det andra som är viktigt att säga det är att jag föredrar att prata om vad en ny regering ska göra. Inte hur den ska se ut eller vilken hatt jag själv ska ha. Det är klart att vi vill sitta i en regering. Det är vår ambition. Det är min utgångspunkt. Vi är ett stort parti uppenbarligen. Men det är sakpolitiken som måste ställas i centrum. Låt väljarna säga sitt först, ge oss de parlamentariska förutsättningarna och därefter kan vi diskutera hur en regering ska kunna se ut. Men vad, förvänt ja, <laughs> vad förväntar sig dina väljare då, i, i, i det läget som jag målade upp? Att Sverige ska bli bättre. Röstar man på Sverigedemokraterna så får man mer sverigedemokratisk politik. Det är De klart, struntar i du blir är ju, statsminister eller inte? Ja, men det är ett bra scenario för oss är ju att vara ett stort parti i den här konstellationen. Alldeles, oavsett om vi ingår i en regering eller om vi stödjer en regering ju större vi blir desto mer hamnar ju tyngdpunkten på de frågor som vi och som våra väljare tycker är viktiga. Tryggheten, invandringen. Eh, Medan om det blir tvärtom, låt oss säga att Moderaterna blir det största partiet, här då kanske tyngdpunkten hamnar mer på skattesänkningar. och Så, så att det spelar roll hur man röstar också inom blocken naturligtvis. Ni har ju vunnit i opinionen de senaste veckorna och Moderaterna har avstått från att kritisera er som för att ni är en tilltänkt samarbetspartner. Ni har ju inte helt avstått från att kritisera dem. faktiskt. Hur lojal är du med dina tilltänkta samarbetspartners? Jag är inte helt säker på att de i mitt parti håller med om att Moderaterna inte har kritiserat oss de senaste veckorna. faktiskt. Utan Vi är i olika partier. Sen att vi har ett maktskiftesprojekt tillsammans därför att vi måste avsätta den här Socie-regeringen som vi har haft nu i åtta år, det, det är egentligen en annan sak. Nu handlar det om att vi gemensamt behöver ha minst 175 mandat. Får vi inte det så blir det inget maktskifte utan då blir det fyra år till med Magdalena Andersson och Miljöpartiet och, och de andra här. Eh, det vill inte jag, så att vi kämpar just nu för att byta ut dem. Det är det viktigaste. Mm. Ebba Bors, att Sverigedemokraterna då är näst största parti, hur ändrar det din möjlighet att bilda regering med Moderaterna som har varit ditt huvudalternativ? Men precis som Jimmy Åkesson säger här så är det viktiga att vi får slut på sossestyret. Jag tror att det är väldigt många svenskar som nu utvärderar har det blivit bättre eller sämre de gångna åtta åren som ändå ser att även om man kanske tidigare definierade sig själv som socialdemokrat så här, vi kan inte ha fyra år till med detta. Och då behöver vi ha fyra partier som vi ser här, blågula blocket, som är överens om att byta ut regeringen. Och det är ju bara att titta i den här utfrågningen. I kriminalitet, kring hur vi ska få bukt med energipriser, hur vi ska få ordning på migrationen, så finns det fyra nystartspartier som i grunden är överens. Medan Magdalena Andersson det är ganska riskfyllt att rösta på henne för man får Annie Lööf och Norsidad Gustav på köpet som i fråga efter fråga är oense. Men, men vad gäller just frågan om möjlighet att bilda regering det är inte alltid det största partiet som har bäst förutsättningar att vara statsministerkandidat och att få störst stöd för sin regering. Mm. Så att Jag tror fortfarande att det bästa vore Ulf Kristersson som statsminister och att det viktiga är att det finns fyra partier som samlas för att göra skillnad för Sveriges bästa. Ditt regeringsalternativ får ju rätt hård kritik för att ni har med Sverigedemokraterna- till exempel från Socialdemokraterna- som tar upp kopplingar till Putin och varnar för det. Är det här är något som bekymrar dig? Äh, men jag måste säga att jag njuter lite granna av att Magdalena Andersson går så tungt nu på att återigen gå på brunsmetning. Eh, det är tecken på att hon är stressad. Socialdemokraterna bedriver en kampanj som går ut på henne som person. Ingenting kring policy. Och när svenska barnfamiljer nu riskerar att hamna hos Kronofogden livsverk och företag eh, riskerar att gå i graven eh, då visar vi nu inför slutspurtsveckan att Jimmy Åkesson och jag, Ulf Persson... Eh, vad heter han? Ulf och Johan Persson och jag vi klarar av att komma överens om till exempel ett högkostnadsskydd som skulle göra stor skillnad för att rädda många svenskar undan en fullkomligt ohållbar vinter. Det har inte Magdalena Anderssons alternativ. så De får köra sin brunsmetning. Vi upp för det som är riktigt och det som skulle göra skillnad för väldigt många svenskar. Fast ni tycker ju lite olika om saker och ting. Det är ändå biståndet, och a-kassan och sjukpenningen. Ja, men Notera i alla de här frågorna så, så tror jag att vi kan hitta balanserade kompromisser. De står inte diametralt mot varandra. Och det är en väldigt stor skillnad mellan det blågula laget och Magdalena Anderssons fullkomligt splittrade alternativ. I fråga på fråga, det är bara att gå in på magdapriser.se så ser man den splittringen tydligt. Annie Lööf, hur skulle du vilja att regeringen såg ut? Jag blir helt häpen här. ska jag säga. Eva Busch klarar inte av, ens av att kritisera ett högerpopulistiskt, främlingsfientligt parti. Nu är det här inte... Jag vet det. Men det har hänt mycket på mm. två, tre år. ska jag säga. 20 år på sikt och allt vad det här som Ebba Busch sa för något som år sen. Det kom snabbt. G G du kommer få debattera jag. detta på torsdag, I alla fall. Det är Sverige det. behöver det är en stabil regering. Oavsett hur den här pendeln nu slår på söndag så kan vi inte ha en regering med en eller två rösters övervikt. Vi har en lågkonjunktur att hantera. Vi ska bli fullvärdiga medlemmar i Nato. Vid årsskiftet tar vi över ordförandeskapet i EU. Vi ska hantera gängkriminalitet. Vi ska fördubbla elproduktionen till 2030. Alltså det är gigantiska utmaningar där vi behöver samlas bredare. För fyra år sedan stod jag här. Då hade, vi åt, då hade vi två block. Då var det Alliansen och de rödgröna. Och då fick jag frågan, men varför föreslår du inte mer blocköverskridande samarbeten? Nu står jag här och så säger jag det. Jag är inte beredd att forma mig i de här nya sorters blocken som är nu. Utan Jag vill se breda blocköverskridande lösningar. Alliansen är ett sådant som kan samarbeta över blockgränsen. I många kommuner och regioner gör man det. Januariavtalet har varit ett sådant. Jag tror att Sverige behöver mer av samarbete för att få något gjort. Kan jag, kan jag bara få säga något om det här? På får, får torsdag får en chans att debattera men, men, med varandra. Torsdag är varandra. inte nej. nu, men jag nej. tycker Annie Lööf är bra på att gå över både blockgränsen och en massa andra gränser. Och det här rasisttjatet är, nej, är så, jag Vi kommer trött att ha en debatt på torsdag. Jag lovar att vidare. ni får ge svart på tal. Ja. Men Annie Lööf, du har ju envist marknadsfört just det här breda mittenalternativet som du talar om. Hur tycker du att förutsättningarna ser ut som det är just nu för att få till det? Ja, i den här polariserade debatten som är nu i valrörelsen, då ser man ju inga tecken på viljan att samarbeta i svensk politik. Men tittar man bara sista åren så ser vi covidhanteringen har hanterats brett över blockgränsen. Vi går nu in i Nato eh, brett över blockgränsen. Vi hanterar försvar och säkerhetsfrågor på ett sätt som anstår en regering med samarbete över blockgränsen. Och det är ju så Sverige bör hantera situationen även framåt. Jag förstår att varken Moderaterna eller Socialdemokraterna vill gå samman. utan Man vill vara i varsin ringarna. Men jag hör ju Magdalena Andersson som sträcker ut en hand till Ulf Kristersson, senast i fredags, om elpriser och energimarknad. Jag hörde det för någon vecka sedan när de öppnade upp för budgetförhandlingar med Moderaterna just för att Sverige är i ett allvarligt läge med lågkonjunktur, säkerhetskris i vårt närområde. Då behöver vi hitta samarbetsformer som skapar stabilitet och trygghet. Då går vi vidare till Vänsterpartiet. Ja, Nooshi Dadgustär, du har sagt två saker. Ni kräver plats i den regering som ni ska stötta. Samtidigt vill ni inte släppa fram Ulf Kristersson som statsminister. Hur ser ditt förhandlingsutrymme ut? Egentligen här? Ja, egentligen Precis som alla andra partiers, ungefär. skulle jag säga. Och För mig är det ju viktigt att ge det beskedet att jag kommer att jobba stenhårt för en trygg majoritetsregering som kan få igenom sin ekonomiska politik och som kan omedelbart efter valet se till att göra alla de saker som är så viktigt att göra nu. Och det är ju väljarna som avgör i slutändan. Ju fler vi röster får, desto mer tryck kan vi få i våra frågor som handlar just om att hantera de stora prisökningarna nu. Vi kommer jobba hårt för att införa Sverigepriser. Det vill säga vi ska använda vår el i första hand till att tillgodose svenska behov och produktion och sen kommer vi att exportera överskottet. Då får vi ner elpriserna till vanliga svenska nivåer. Det är oerhört viktigt. Det är mycket högt prioriterat för oss. Sen ska vi göra alla de här sakerna som vi har diskuterat idag. Vi höja pensionerna med 2 000 kronor i månaden. Vi kommer höja garantipensionen ytterligare. Vi kommer se till att effektivisera och skynda på klimatomställningen och satsa mer på vård och skola, som är de viktiga frågorna. Men hur ska ni kunna göra det med då Centerpartiet till exempel som nu står så långt ifrån när det kommer till den ekonomiska politiken? Men jag ska ju ta ansvar för valresultatet. Hade jag fått bestämma själv hade jag ju förstås varit 50 eller kanske ännu större och gjort allting själv. Men det är inget parti som är där och då får man respektera varandras olikheter. Så det blir inga skattehöjningar då? Nej, men det får ju vi förhandla. Alltså det är en förhandlingsfråga och det är väljarna i slutändan som, som avgör. Eh, och för mig är det ju viktigt att vi sänker till exempel skatterna för många som idag har a-kassa och eh, sjukförsäkring. Vi sänker skatterna för de som är medlemmar i facket, till exempel. Magdalena Andersson har ju varit rätt tydlig med att ni med ert Nato-motstånd inte kan sitta i hennes regering. Hur ska du övertala henne? Jag noterar ju att vi inte är ensamma om att ha den åsikten. Och det är klart att jag menar, Även i Norge och i Finland har ju mina kollegor, systerpartier suttit i regering även med den inställningen. Och det är klart att vi nu respekterar riksdagens majoritetsbeslut och kommer hantera det på bästa... För mig är svenska folkets väl och ve det viktiga och vi kommer hantera det på det sätt som är eh, behörigt. Då får vi tacka er för alla besked som ni har levererat här under kvällen. För Det är dags att avsluta eh, vår första utfrågning. Ja, Men för er som inte har fått nog så leder Thomas Ritter utfrågningen efter Snack här i tv tillsammans med Ulf Kristoffersson. De gör analyser och kommenterar kvällens utfrågning. Och Vi får även veta vad partiledarna själva tycker. Tack så mycket alla som har varit här ikväll. Tack ni som har tittat. Imorgon klockan 21 så fortsätter vi och då kommer Johan Persson, Per Bolund Magdalena Andersson och Ulf Kristersson hit för TV4s andra och sista utfrågning. Vi hoppas verkligen att ni tittar på oss då igen. Ja, tack och hej! God kväll! God kväll.